säger Varmt välkomna till Eurotalk. Det har varit en helg som har innehållit väldigt, väldigt mycket. Men... Ingen italiensk fotboll, Christian? Nej, men Mercato där italienska lagen börjar röra på sig och gör jättespännande grejer. Så att man, är ju, man är ju supertaggad, men visst hade det varit kul med lite matcher också. Men med det sagt så var det faktiskt en del andra intressanta matcher som till och med jag tyckte var intressanta. Mm. Både i England och Spanien. Mm. Härligt. Har du haft en bra helg i övrigt? Ja, det har varit bra. Det har varit mycket mat, mat och dryck, mm. hund. Hund? Ja, har du ätit jag, hund? Eller? Jag är med, är du med? Så du hänger med Casper igen. Ah, okay. Jag har varit ute redan idag och, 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 och knatat en timme. Mm. Men är inte du allergisk? På pappret, ja. Mm. Men tydligen inte. Mm. Alltså, det är, nu får vi knacka i nånting. Jag har inte lust att bli allergisk nu. För jag ställa till det lite grann. Mm. Var det trä? Var inte alls. Nej, det är man måste säkert, knacka nämligen på både trä och ferro. I Italien knackar man ferro och... Och sen man trä. Det är mycket som är plast nu för tiden. Ja, det ställer ju till det när man, är, när man håller på med sånt. Ja. Ja. Det är bra tider för det vidskepliga. Eller så är det skitbra. Fett. Ja, ja. Mm. kanske. Hur var Noahs helg? Bra. Det har var ganska mycket fotboll. Mm. Kul fotboll igår. Ja, verkligen. Otroligt kul. Mm. Martin, hur var din helg? Ja, också bra. Det var ju lite mindre fotboll eftersom det blev en liga mindre att se. Så... Känns som lite luftigare i tv-schemat. Ja. I och med det som hände i Bundesliga igår i svensk perspektiv så kändes det som att det blev väldigt mycket på en gång ändå. Mm. Mm. Bra avslut. Och skrattar, Kristian. Ja, jag tänkte, vad fan har jag hänt i Bundesliga? Vi kommer till det sen. Det blir en kul överraskning för honom ja, ja, verkligen. Ja. Eh, Alexander Isak startade det bland annat. Mm. Mm. Eh, nu gör jag röstningen på Fredrik. Det <laughs> låter jättespännande. Spelat, så lätt, så lätt, så lätt, så lätt. Jättespännande. Dålig spelsförståelse. Så säger du det direkt. Liksom. Mm. Ja, men vadå? Jag är exalterad. Jag vill dra det nu. Jag, jag noterar mm. att alltså, Martin provade en del drycker. Det visade du ju på Instagram mitt inte annat. Ja, just det. Till fotbollen då? Mat och dryck. dryck. Mm. Vad va, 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 vore vi utan det? Ja, Mat, verkligen. dryck, fyra familj. Det har, de fyra mm. ja. det har ju hänt grejer på andra kontinenter också. Eh, argentinska FA eh, ska slopa det orättvisa relegationssystemet eh, Promiedos. <laughs> och, <Klar>. eh, <laughs> Har du koll på det här Christian? Nej, jag, alltså, jag förväntar mig... Alltså, det där förväntar vi oss väl i alla möjliga serier. Så att det, det, när de ska rätta till någonting, det, det, det handlar såklart bara om att se till att lag som inte bör åka ut inte heller gör det. Utan det och det är ju tråkigt. Mm. Uh, utan att ha detaljstuderat det där tar jag för givet att det är det det handlar om. Att safea storklubbarna helt enkelt. Såklart. Mm. Usch. Usch, det gillar vi inte. Nej. Vi har ju också spelat Europatipset. För er som tittar på Eurotalk Weekend så fick ni ju eh, se eh, jag, Martin och Noah eh, snacka inför där. Eh, och... Eh, där ser vi resultaten. Och eh, David bäst. Vi bara äter upp hela försprånget nu. Alltså jag måste, ja, vi är tillbaka. Ju säga, jag måste ju säga, med tanke på att det, det var några skrällar där som de är svåra att fånga upp med 96 rader. Till exempel att inte Lyon vann. Och det, är så här, det gör ju mig besviken att se att Kristian har fel på den matchen. Man ska aldrig spela mot mm. Ancher. Ex exakt. Va? Och är det nåt tecken jag gärna hade, så att säga, eller som jag bjuder på eh, att, att jag hade fel på, så är det just det. Och det. På ett sätt kan man säga att det låg i luften, för att de är väldigt svårslagna. På ett annat sätt spelar man med Man måste spela Lyon. Ancher det... ja, ligger ju faktiskt näst sist nu. De är ju inne på sin tredje säsong nu. Och det är hårt. Och de hade ju väldigt långt in på säsongen förlorade de ju väldigt få matcher, men de vann ju väldigt få matcher också. Dessa jävla oavgjorda. Och nu var det en ny oavgjord. Så att det känns ju också som... Man kanske ska fira en poäng mot, mot Lyon, eller de kanske ska göra det, men det är ju någonstans de här jävla oavgjorda som är problemen. Hur fin den är, den poängen så... Ja, och sen är det friade... tyska ligan, vi flaggade ju för det. En uppstart. Kjell, någon ja, ny tränare och det var... Men jag är, jo, men är förvånad alltid... att ingen av er ens... Var inne på att alla Alaves skulle kunna Det pratade slå. vi om. Att ja. vi sa att det var värt men pengarna tar slut. Liksom. Mm. Jag valde att sätta den där nere i helgen. Mm. Ja. För jag hade alla jag spelade ju två. Ja, ja, men mm. jag hade inga pengar. Ska jag välja ett tecken så måste du välja Sevilla som favorit ändå. Liksom. Och där hade vi det den gamla läx. Vad det nu är för läx. Men alltså, med tanke på den förlusten Sevilla kom ifrån. Så mm. var de bara tvungna att vinna. Oavsett om man mm. tror på eller inte tror på på Montella som tränare. Vi kanske ska prata mer om det lite längre fram. Men, men ja, ett... vi bara skulle ju vinna och var tvungna att vinna. Ja men det var ändå lutat i hållet. Jag spelade ju en, ett större system också med en Helge till. Då hade jag Helge Regning just matchen. Mm. Så det var den som nog... Och annan... då körde flera system? Nej men jag spelade ett. Det var ju Jackpot. Vad ja, var det? Jag tänkte att... Då ska fick liksom... du på större system inte? Fick tio. Jag hade fel på... Jag spikade ju men Dortmund. De två slog mm. bort båda. Jag hade samma fel på Köln med sin Men du grabba. vet ju vad Dortmund föll på. Isak, satte det inte? Kebab. De hade ju nio stycken, checka uh, kebab i Marbella. Det var ju nio som var out <laughs> okay. i truppen. Vem äter kebab ingen. så här års? Det är Christer som kommer med överraskningarna ja. i jag, jag följer ju italiensk media och där rapporteras ja. ju sånt uh, såklart. Mm. Mat är viktigt där. Eh, Sen vet jag att Martin, du pratade ju om just det här att eh, vi kommer in på Liverpool City-matchen senare, men alltså att det, det kommer det kommer svänga åt ett eller det andra hållet. Ja, men nu, höll nu var det ju väldigt nära ja, det att det blev oavgjort. I ja exakt, jag satt där och bara ”herregud, mm. det är bara på det här sättet det kan bli oavgjort en sån här match”. Ja. Eh, hade det blivit kryss i 83 så hade jag inte vunnit, det är jag övertygad om. Men, eh, ja, det var hårt inne trots allt. Men du, det gick bra för dig i den portugisiska matcherna? Ja, men där slösade det slösade ju tecken. Det gick ja. bara för alla oss på Jag tänkte säga vi är kung av Portugal igen tydligen. Det den, den, den är rad... inte titta på. Ristande mm. rad ju överlag. Mm. Ja verkligen. Ja är fast ändå inte, fast just Portugal det, men det, är den det, det var Det favorit... ju helt bedrövligt. Tre, tre av tio. Liksom. Du ju upp hela. Men, men, men fa Portugal, favoriten av i Portugal. Och där slösade man ju tecken någonstans kan man, ju säga. För man Där hade det varit bra att skrälla för min del. Liksom. Sen är det här en signal att man behöver inte titta på fotboll för att kunna vara duktig på fotboll? Och då gör det väl det varje Absolut. vecka? Absolut. Men... Det, ska... det, var alltså, det är klart att det finns. Sen behöver man ju ha tittat ju... en del fotboll innan man lägger sig till med att inte titta fotboll mm. under en period. Du måste ju utöva eller titta om du ska vara bra på fotboll. Sen kanske du kan kunna mycket om fotboll utan att spela. Men du måste ju utöva eller titta för att, att veta mycket om fotboll. Fast du kan, du kan pausa du. också eller? Jaja, såklart. Ja, såklart. Sen kan ändå... man diskutera hur lång pausen folk kan vara. Ja, och sen beror på vad man pratat om. Fotboll är ju, själva spelet fotboll måste man ju ändå titta och spela. Det vill jag nog hävda. Du kan ju inte läsa dig till att förstå det. Nej. Jag tycker att vi borde pusha lite för Europatipset, att de ska ha kvar portugisiska ligan. Jag tror det kan vara bra för er. Portugal är ju ett underbart land till att börja med. Bara det gör jag att vi vill ha mer Portugal. Ta bort Tyskland till exempel och bara Portugal. Det tycker jag låter jättebra. Det hyra, och vi är också, Det är ju återigen en underskattad liga. Jättetrevligt att titta mm. på, på önt, liksom. jag, jag har gärna med någon portugisk match. En eller två. Jag tycker om när det är någon holländsk match. Det är kul när det kommer in några matcher från olika ligor. Däremot fyra för Portugal på en rad. Det, det slipper jag gärna. Igen. Mm. Faktiskt. Talat så... ja, nu, nu har vi har fått så många rätt så är med. nästa gång, <här> gång så ja. behöver vi inte få lika många rätt. faktiskt. Nej, det är faran. Ja. Men det var väl jag jag tycker jag ändå i, en helt okej. Okay. Med tanke på hur några av var tidigt på kupongen mm. alltså dagen, så tänkte jag att det här blir en katastrofvecka för alla. Mm. Men sen satte vi ju alla på. Ja, men när man inte får med sig Dortmund eller Lyon så är det tufft. Alltså, för de andra var. Eller Sevilla för en del. Ja. Topplag som förlorar mot bottenlag. Med det sagt så kanske vi hade läst situationen. Vi måste ju, jag vill ändå slå ett slag för att vi lämnar in det här så jävla sjukt tidigt. som ja. faktiskt gör. Tänk, vi hade kanske tagit del av kebabinformation till exempel och vetat in ett... Ett annat tecken bara för att ta det exemplet. Nej, men det är, ju, det är ju så. Onsdag till söndag händer det grejer. Liksom. Det gör ju med all önskvärd tydlighet. Så att jag tycker vi egentligen gör vi en fantastisk insats med tanke på hur, hur, hur tidigt vi lämnar in. hela applåd kanske? Får vi se en, en... Alltså. Ja. <laughs> en totalställning? För nu börjar ju vi som spelar på riktigt och tävlar på Nej, riktigt. Så det är ju sjukt jämnt. Ja. Det är otroligt jämnt. Gusten i ledning då. Mm. Och, ehm... Jag är på väg ja. ur min svacka nu känns det också. Jag har slutat dala i alla fall. Mm. Kryssa mig ur. Som Dan Eliasson igår i Agenda. Kryssa. <laughs> kryssa han har haft en ganska tung svacka. Ja. Ja, men han satt ja, men han för... har väl inte kommit ur den svackan? Han satt och argumenterade för det igår i Agenda. Han såg ljuset i tunneln eller? Han gasar sig ur krisen. Mm. Alltså, jag tyckte han var försökte, lite synd om honom också. Men nog om det. Spännande. Men jag måste fylla i det i Noah sa. Det är imponerande. Sju rätt av Kristian. Tveeggat svärd. Jag tycker ändå 3 av 10 är, är faktiskt under all kritik. För att vara väldigt tydlig. Ja, okay. mm. nu. med all önskvärd tydlighet som du brukar säga. Mm. Solari är vi klara med och vi går nu vidare till det vi kallar för status Ronaldo. Och det är nämligen så att vi ska ta ut ett så kallat allstar-lag från 90-talet. Handlar det Handlar inte om spelare som förtjänar uppmärksamhet som kanske inte fick det? som vi ser på det. Utan Nu handlar det om att ta ut de bästa spelarna från 90-talet. Som var aktiva på 90-talet. De behöver inte ha haft sin peak på 90-talet? Nej, de ska ha varit aktiva på, på 90-talet. En, en, en fråga innan här också. Ascarelli kickade, alltså Martin och jag, sopa hem presidentskapet, eller? Hur blev omröstningen där? Har de inte någon fin grafik kan, på det? Vi kanske kan få upp det. Ja, det kan jag Men innan vi går vidare, ser ni någonting fel ändå med den här bilden? Ja, Bilden är från 2002. 2002. Bra! Mm. Frillan. Bedrövligt. Ja. Ja. Mm. Ni har lite koll ändå? Leva. Som att vi aldrig har aldrig koll. vi ska vanliga. leva som man lär. Ändå. Så. Det var, ändå var ett felaktigt. Är det ungtuppar un, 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 i, teknik, i, i, te, i teknikrummet? Det är jävla är det, är det det? Mm. Men De är i och för sig födda på 90-talet. Ja. Mm. Nåväl. Eh, I dag ska vi bestämma formation och ta ut en högerback. man formation först. Innan man tar ut ett lag känns det lämpligt att veta hur man ska spela. Jag men, och nu är ni ju inte, även om Kristian vill det, du får ju lite tänka hur du vill. Du, nu är ni inte i lag, utan nu, nu är det i grupp. Alla och hur ska alla? vi samsas då? Ja, vi ska vi... genom att argumentera då. Och, ja. och under programmets gång så kommer vi ha kommit fram till en det är ja. det ni säger? Ja. Först kan vi Första kan formationen och högerbacke alltså. kan, yes. kan vi inte bara bestämma att vi går då i ordning nu så att det inte är massa jävla härj fram och tillbaka med lagdelar? Jag håller helt med dig. Ja. Mm. Höger till vänster, mm. backlinje i mittfält. Absolut. Målvakt först Målvakt. egentligen. Ja, det alltid bort. Ja. Ja, då borde vi egentligen börja med keeper. Men nu har vi sagt högerback. Nu har vi ja, sa keeper sist då så mm. Jag mm. säger att vi borde spela 4-4-2 eftersom ja. det var en 90-talsformation ja, med. med pressspel. Eh... Jag skulle säga detsamma. Ja, jag, jag har ju ingenting emot 4-4-2. Det känns väl klassiskt. Ever. 90-tal. En rak 4-4-2, eller U-format 4-4-2, det är ju 90-talssystemet. Då blev det det. Okej. Okay. Eh, hur vill ni göra? Vill ni, vill ni liksom suga lite på den här under programmet igång, eller har ni redan nu några spontana högerbackar? Äh, jag vill suga lite, eh, mm. men det är klart att man redan har en idé. Men, men... Jag suger jag flera idéer. men vi, vi väntar lite. Då. Ja. då kan man alltså följa Europatipset på, eh, på Twitter och kommentera ditt förslag då på, på högerback som det gäller. Och nu är det alltså liksom de, de bästa högerbackarna under 90-talet. Så man behöver inte tänka att det ska vara någon. Liksom, det får ju vara det. det. Behöver inte vara någon kreddig högerback som man tycker förtjänar uppmärksamhet. Utan nu är det de bästa, det bästa, bästa, bästa mm. som ska vara med. Så det spelar ingen roll om de har uppmärksammats enormt under 90-talet eller 2000-talet för den delen. Eh, och använd status statusronaldo så kanske vi nästa vecka har en bild på honom från 90-talet. <laughs> det får vi hoppas. Ja. Det får vi hoppas. Ja. Man skulle kunna ta det på vikten också. lite. Jag tänkte faktiskt ja. också på det. för Det avslöjar ju också, vilket hon är. Det är hemskt att man ser det på en sån bild. till och med. Det mm. oh, hade gått utför på ett visst sätt redan 2002. Mm. Med det sagt så tar vi oss till England. Och det händer ju en hel del kring silly season, i alla fall så när det gäller uppgifter om vart eh, spelare ska och eh, bland annat då. Eh, Carol ska bli Chelseas quick fix. Ja, men är det verkligen så aktuellt nu? Ja, men hur troligt eh, skulle du säga? Att... –Jag vet inte. Ja, det var väl varit... ja, men Den har ju gått upp lite så här, den ryktes. Skriveri... Ja. De, de plockade ju Barkley, det var väl det de behövde. på om Batshwaiz lämnar. Det känns som en sån backup värvning vad, vad kan han kosta? Liksom? Max 15-20 miljoner pund. Är, sen tror jag Moys gillar honom eh, som alternativ för att skrapa sig kvar här nu även ja, om det har funkat bra med Arnautovic, Lansini och gänget där uppe. Så nej, Den tycker jag känns avlägsen. Då finns det ju mycket hetare ämnen om vi ska prata om spelare som är på väg att byta. Jag tycker det här är nästan lite absurt. Han är så specifik i sin, i sin vad han är bra på. Så att, det är ju ett, ett vapen du köper in för att använda, i Kjells fall, från bänken. och kommer jag aldrig bygga ett anfallspel runt honom. Utan det är ju för att ha något annat i Morata om de ska pumpa in bollar i boxen. Liksom. Så, däremot så är jag ju inte, i mitt tycke, då, en spelare för de bästa lagen. Liksom. Det ja, men inte är lite det, det jag menar. Han, han har ju inget i Kjells att göra. Det är som, alltså många av de här lagen, att, att, att Ibland underskattar tycker jag att plocka in en helt annan forwardstyp än att bara ha de här liksom, mm. världsstjärnorna. Som, som är, utan man ska ha någon för är det spelet Chelsea kan hamna i kanske det är bra att ha en Carroll emellanåt för att han är bättre på att attackera inlägg än vad Batshuayi är. Liksom. Det, mm. Jag tycker inte den är så märklig. Nej, eh, Den stora grejen i England är ju annars eh, de senaste uppgifterna kring att eh, Alexis Sanchez eh, ska vara på väg till Manchester United och inte City. Att City då eh, enligt rapporter då ska ha eh, lagt av eh, och nu när United har klivit in med lite högre bud så då ska City ha känt att nej, men vi ger oss inte in i det här. Liksom, det här, det här blir tramsigt. Eh, så Sanchez kanske till United. Vad tänker du kring det? Nu? Både Arsenal och Manchester ja, United. Ur Arsenal perspektiv, perspektiv så är det lite sorgligt. Allting bara. Alltså, det är ju en sorglig historia med honom. på något sätt. För att något När han kom och det han och Özil framförallt och tillsammans skulle symbolisera... Så alltså lämnar han och då har vi liksom facit på något sätt i att han, han lämnar ju som en konsekvens av att, jag menar, att Arsenal är för dåliga och har varit för dåliga för länge. Och eh, det det blir är ju... Eh, hela relationen, han har ju liksom vadat genom den här säsongen ojämn, jag tycker jag i alla fall, på ett sätt som måste ha att göra med att hans huvud har varit någonstans, Han ville ju sticka redan förra sommaren. Eh, det, det Uppbrottet från Arsenal är bara deppigt på många sätt och också precis som mycket annat som rör den klubben ut, uttryck för, för den här för liksom, förändringen som har varit nödvändig under väldigt lång tid. Eh, ur United City-perspektiv så känns det som att i Manchester City så fanns det rätt länge en plan för vilken roll han skulle spela i det här laget. Kanske att Guardiola med facit i hand av till exempel Sanes utveckling inte tycker att det är lika nödvändigt att, att addera honom till anfallsbesättningen. Eh, kanske att Mourinho med facit i hand inser att han måste skaka liv i sitt anfallsspel på något sätt. och att Alexis är en spelare som, som väl förmodligen har förmåga att göra det. Eh, dock lägger man ju spelare på hög i Manchester Uniteds anfallsbesättning för att de menar, han har ju haft bra material att jobba med där framme utan att få det att funka speciellt bra tidigare också. Så att jag menar, om han kommer, vad händer då? Då är det klart att han måste lämna. Men vad gör det för Marcials utveckling? Vad gör Det för flera andra utveckling där? Så att, eh, det, är en mer, det ligger mer i, i Mourinhos... Liksom. Det är mer begripligt att han tycker att det är en absolut nödvändighet att plocka in Sanchez för att ruska liv i någonting. Medan Guardiola förmodligen är förmodligen rätt trygg i vad han har. Liksom. Det blir också tveklöst en mycket känsligare övergång, sett ur Arsenal-perspektiv. Ja, det blir det. Men den uppdelningen är så pass etablerad nu så jag menar man kan inte bli sur som Arsenal-supporter heller på det på något sätt. de gav bort men det, det det blir, på något ja, sätt. Ja, så det ju... Men det blir liksom en ytterligare... Ja, det är ju såklart en käftsmäll varje gång och det Sparkling. påminner ju om hur långt borta de ligger från varandra. Att mm. De här två klubbarna, Manchester United, City och, och Chelsea har ju brutit iväg i någon sorts liksom, trojka sett till, sett till sina ekonomiska resurser. nu. Sen gör ju Tottenham och Liverpool det bra som, som biter sig fast med mycket mindre resurser. Mm. Men att, att det här är ett steg upp att, liksom, att det här är näringskedjan nu. Det är mm. ingenting nytt. Liksom. Nej. Men han är ju... Äm, även tycker jag i City så skulle han ju tillföra... Jag håller honom högre än vi håller Sané nu läget och vi håller Sterling. Mm. Eh, sen kan Sané säkert med sin utveckling. Han är ju lite yngre än vad de andra är. Men det hade ju varit liksom, märkligt tycker jag. Han måste ju ställa sig frågan. Det är klart att han är äldre. och... och, och Pengar är en, en, en faktor som lockar, men jag gissar att han också är ut ute efter att vinna titlar. Liksom. Det, det borde han vara. Och då är det ju rimligt att man byter till City, ja. även om man får mindre betalt. Ja, jag tycker det är märkligt, den svängningen som sker just nu. Visst, med honom i United så får ju Mourinho svar. Alltså, det löser inte alternativet till Lukaku, om han är i form eller <här> behöver vila, om inte Zlatan är med. Men han är ju bättre än vad alla deras tre, och fyra, 5 de använder. dem, Men mm. i de här rollerna, om man spelar höger, vänster eller bakom, han är bättre än alla de som de har. Så att det är ju en jättevärdning för alla de lagen. Jag kan ju tänka mig att det handlar om, om, det om pengar United. och att han blir given startspelare i United. Det lika given blir han ju inte i City. Ändå. Nu minns inte jag hur det var... Visst, men visst fick han spela en hel del under Guardiola. Lämnar han under Guardiola eller var det efter? Jag minns inte. Jag tror att det var under Guardiola. För då spelade han ju som nia under Guardiola, mm. eh, som en som löpte bakom. Det hängde, hängde lite ihop med att, att, att det fanns bättre spelare som var kreativare än, än vad han är i Barcelona. Det finns det kanske inte i City. på samma sätt. Liksom. Mm. insats mot Liverpool här fick Guardiola att tänka om, men han har ju inte varit, det har inte varit ett problem. tidigare under säsongen. Däremot tror jag, alltså jag tror att följden av det här måste vara någonting. med att, City var ju red, beredda att göra en ganska, för sig själva då, hyfsad deal för de Tyckte att de kunde få honom för en ganska bra summa. Mm. Eh, det priset gick ju uppenbarligen upp i och med Manchester Uniteds intresse. Jag menar mm. då, Uniteds betalningsvilja här är ju större än Citys. så därför han är på väg att gå dit. De är mer i större behov. De är beredda att betala mycket mer för honom. Mm. Till ett pris där City tycker att det här är inte värt. Då kan vi ta någon annan istället. Så jag vet man inte vad en spelare som Ola som onekligen verkar vara på väg bort från Dortmund. nu, hans tillgänglighet, det är han inte på Alexis nivå. Men det är ju en annan snarlik spelartyp, lite grann kan jag tycka. Som liksom, det är klart att det alternativet dyker upp. Nu nämns han till Arsenal, men om City har, kan plocka på honom också... Så jag tror Det kanske spelar in i ekvationen. Ska jag också säga att Chelsea är ett lag som... Som borde vara intresserade av honom. Nej, ja, ja, men du så nämnde att, att Manchester-lagen drar iväg. Ja, men jag sa Chelsea också. Ja, du sa Okej. Okay. Mm. Jag det om ursäkt. Ja, eh, På ett sätt kan man ju tycka då att i, i den här misären som Arsenal är i på, på alla nivåer, så på ett sätt kan det också vara lite skönt att bli av med honom. Pull the plug. På något sätt. För att det har varit någon slags konstgjord andning. Han har inte sett ut trivats. Han har varit borta, det är semester, han har inte spelat särskilt mycket. Det har varit bättre att sälja honom i han ser, sådana, inte, ja, han ser faktiskt... inte motiverad ut, men då är det liksom så att bli av med det bara. Lite så han är också en vandrande påminnelse om allt som är fel hela tiden. Mm. Så Det är samma sak med Özil för mig på något sätt. Att det, är, det var spelarna som var, för mig, i min värld i alla fall, Vengars sista möjlighet att visa att det var en ombyggnation på gång någonstans. Okej, okay, nu kommer spelare av den här kalibern in. Det här är det, det är Arsenal som man ska bygga efter arenaflytten och alltihopa. Och det slutar att de vägrar skriva på nytt kontrakt och går till konkurrenter i ligan för att Arsenal är så mycket sämre. Där, där, och det, jag menar, då är det, det är också en jättejobbig, det är som ett trauma, ett är i, i Arsenals närminne som de gör mycket bättre i att skära bort i tid snarare än på att dra ut på. På, det här sättet. på väg in i Arsenal så snackas det om Borås, brasse Malcolm och även Aubameyang som inte dök upp på lagsamlingen eller vad det var inför Dortmunds match. Och jag tror att det är tredje gången han är avstängd från tre olika tränare. Och Sork sa ju nu också, sportchefen i Dortmund att det kom, man kommer till slut till en punkt där man bara inte kan tolerera en spelares disciplinära problem längre. Och att man är där nu Nej. med honom och hans pappa. Det kanske man också ska ha i åtanke den klubben då som värvande. Det var ju snack om Kina tidigare. Men nu verkar ju Arsenal vara på tapeten. Men det kanske Om man ska ha i åtanke när man värvar en sån spelare? Ja, eller inte. Man, det är klart man, man kan ju ta in det och ha det som ett ingångsvärde, men ett annat ingångsvärde är ju såklart att han håller på så här för att han vill därifrån och mm. med stor sannolikhet uppför han sig kanske till och med exemplariskt i, i kommande klubb. Men sånt där vet man ju, så jag inbillar mig att man bör sitta ner och vibba in de grejerna. För bara, för Arsenal, för mig är han ju ändå en typ som spelar på samma position som Lacazette. Och det känns ju inte mm. den typen som de primärt behöver värva. Nej. Däremot City som du nämnde, mm. jag det absolut. För att jag tror att den att han besitter eh, passar väldigt bra. Jag tror att det passar på honom bra att spela City också. City är ju ett lag som kommer så mycket chanser. Så det gör ju ingenting med honom. För han är ju inte alltid så skarp. Att han bränner en del. För han kommer få fler ett sånt lag med den löpvillighet och snabbhet han har. Och han kan säkert coachas bättre där också. Ja, dessutom, och det är också en intressant grej. Nu vet ju Sanchez då, den parallellen, att han har haft Guardiola. Han vet vad det innebär. Men annars borde det locka lite. Så skulle jag resonera om jag var 27-28 år. Lockas lite av att tränas av en, en tränare som uppenbart alla ändå har uppförbättrat sig av i stort sett mm. vad det ändå. Är. Mm. Så det hade varit en supervärning det och det hade varit kul att se Omamyang i ett lag Dortmund får ursäkta men det har varit en konstant nedrustning av dem sedan den här finalen mot Bayern München. Ehm där det hade varit kul att se honom med ett lag som faktiskt kaninalt. Mm. Ja, jag är lite taggad på den här Malcolm Anders på då. Ja, jag väldigt lite mål honom måste jag. Ja, men han är så bra att jag sett ja. riktigt bra. Att, ah, det, det är mer typ jag skulle säga att de ska värva, ja, och det är mer som jag tror att på alltså, att, att, att han värvar liksom. mm. Det är mer i hans linje som mm. spelar typ och som då inte known him, men som inte är den uppenbara utvecklingsbara. Ja, precis. Ehm, och även välena få som skulle kunna tänka sig gott avsnack. Är det satsa på Iobi? Ja, kanske. Det var en fin pass i, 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 i vår. <laughs> finns hos. Vi hittade något positivt. Ska vi prata om matcherna? Liverpool-Manchester City, 4–3. Eh, och eh, Var det här säsongens match i Premier League? Ja, hittills. Jag tycker det. det måste det väl ha varit. Mm. Alltså, vi har sett matcher som har varit eh, lika underhållande och svänge, svänge som den här mm. varit och skapat målchanser, men då har de inte gjort det med... Där det, här, det mest framträdande är ju den höga nivån. Det här pressspelet, eller passningsspelet, eller farten. Eller det tycker jag att det är den högsta nivån på kvalitet. Därför tycker jag att det är den, inte bara den mest underhållande utan också den bästa matchen. Är det här de två bästa... Alltså att sitta är det bästa laget i Premier League, det är ingen som säger emot. Men är det här de två bästa, tycker ni? Det vet vi inte. Men just nu. Äh, det är det är på högsta då. nivå är ju i, i paritet med lite bättre än Tottenhams. Om inte i paritet med... Jag tycker de två är de lagen som bakom City som, som visar upp högst högsta nivå. Mm. Det här målet var ju ruggigt. Tycker, Liverpool tycker jag har visat en högre höjd än Tottenham. Har ja, jag tror det också, jag Tottenham jag är stabilare på ett annat sätt. Jag tycker mm. både Liverpool och Tottenham är besvikelse för mig. Jag tycker att de borde båda ha varit närmare. Liverpool, är, det är ju smärtsamt samtidigt att se igår. Och det är smärtsamt också att se att de går från 4-1 till 4-3 igen. Alltså förlåt, men du förstår vad jag menar? Och så här nära 4, -4? Ja, att det, att det, liksom, det, det finns när de vi kan titta på det när vi tillfälligt de är så otroligt bra på att spela en hög aggressiv press de är bra på att ställa om de är tydliga i sina linjer när de spelar anfallsspelet med fart och så vidare men att de är så dåliga på att konsolidera matcher jag... mm. när man måste spela lågt man måste ligga i, i positionerna flytta flytta och göra det i synlighet mot de bästa lagen typ som City så måste du göra det i matchen. Du kan inte spela ett pressspel hela matchen. Det går inte. Men jag, det, jag, jag, jag skrev om den här matchen igår och jag tycker det är liksom symptomatiskt för Klopplag överhuvudtaget med Liverpool. Att det är ju för och nackdelar med det här, att han kan inte bromsa. Alltså det går inte att bromsa ett Klopplag på något sätt. Utan anledningen till att de manglar City som de gör, dels första halvtimmen, första 20 minuterna. men sen även då den här hysteriska perioden i andra halvlek där City får panik det är ju för att inget lag kan gasa som, som det här laget. Den frenesin i pressbältet framför allt. Och, du menar och, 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 och hur mycket som, är, liksom, som ser ut att vara... Dels Dels systematiskt, men det är dessutom någon sorts impulser och spelarna. Den här Robertson-löpningen till exempel som kommer när han pressar från vänsterback ut bort till Citys högerback. Vilket är en idiotlöpning. Det är tur att han har full Han annars jagat sig själv på position. där blir jag en jag menar, det, Och det, för mig är det lite uttrycksfullt för vad Liupol gör. Och där, där står det 4-1. De blir liksom lite besatta av hur kul det är att käka upp motståndare. Så sen kommer trötthet och så kommer ytor, och så, kommer, så faller organisationen isär lite grann och då kommer de här två målen. Fast jag säger så här, de faller inte isär, det finns inte organisation. Det är som är problemet. Nej, men, de, de när kan de inte håller inte uppe pressen så de är kan, det ju ja, en de, de kan inte spela en låg organisation, organiserad press, Och det är ett problem. För att, och det, kan, det kommer ju bli bättre med van Dijk för att han kommer ju lösa en del av bristerna. För Lovren, han fick ju beröm igår för att han stött fram och bryter. Jag tror att han hittade två eller tre grejer i första halvlek när man bara... De är inte straffade. Ja, han, han tar fel beslut. Han, han tittar inte. Rätt. Han är ytterst... Bara för att ta ett exempel. så här. Jag fattar fortfarande inte. Det är så här bas. Man bildar alltid en pil i sitt pressspel. Så här. Han är en av de tre mittbackarna. Eller en av, han är med i mittbacken här. Och, och Robertson är borta, som hon ofta är. Eh, eh, då, då, då stöter Loven stöter upp så här. Det, det får du aldrig göra. Även om det kommer en driver här, så måste du vänta, vänta, vänta tills han stöter så att man får den här spetsen. Mm. Men det fattar ju inte då. Han springer då. Det är bara en tur att de missar den basteln För det hinner han aldrig skära av och stänga av då. Men jag och det menar... är sådana små grejer. Jag ju han fel. Och det är ju inte för mig. Det är ju en inväldbrist. Men det är också ett kollektivt problem när man inte ja. har någon. Och det kvarstår. Med. Däremot så tycker jag att som helhet som vi pratade om förra veckan så, så ser de ju inte bara med Fandajko och nu kommer Kajta sen också. Utan ska man titta över, över tid och då ser jag att jag tycker Leopold är en besvikelse så har de överraskat mig positivt snarare att de är så pass bra som de är. Just nu tycker jag. Försvikelse att... är fel men Däremot så... så, så eftersom jag har till de här som ändå pratar om att Sala skulle bli en grym bär, ja, ja. Tyckte jag att det, här, det ser så bra ut. Och när du ser hur bra de kan vara. Och jag vet att det är lättare att organisera den här låga förvarsspelet än vad det är att få till den här höga pressen. Du har inget bra sätt där nu i skjortan tyvärr. Mm. Nej, men du, men... Nej, men jag, vet, jag vet hur svårt det är. Så borde ju det gör det, det, det mig lite ledsen att säga han har fixat det svåra, men inte fixat det lätta. Nej. Men, de, bo men... de, borde ju en de borde vara en konkurrent. Visst, de har mycket mindre resurser. Det är en jättepresterande Men det de andra håll. Men det de, jag tycker fortfarande det de har, nu pratar om det de inte har, det de har är ju fortfarande så extremt bra. Det förtjänar att, att lyftas mer, för det är väldigt lätt att gnälla på. De här de det, det låter nästan lite förbannad över nej, nej, men jag, jag, Det är klart det är frustrerande. Det är att frustrerande. Ja, de, de är så nära att vara någonting så väldigt bra. Ja, och, så, och det de inte har fixat är en bit som inte är så svår att fixa. Det är det som stör en. Mm. Men jag tror att Sen det går är det att fixa. imponerande absolut här, hur, hur, hur det här ryggmärgssättet att pressa är. För det är ryggmärg, du kan inte tänka så. Att, hur de mycket de måste, jag förstår ju att de måste träna så otroligt mycket på det. Men lite av den tiden borde de lägga åt det. Eller så, så, och det är det som hindrar dem. De hade med den här höjden de har kunnat vara liksom en utmanare ett City år och det svider ju som men jag, jag vill som fortfarande det. säga att jag tycker att även om det här problemet uppenbarligen kvarstår det går inte att förneka det. så har det hänt någonting. De har lagt till sig. De tycker de har tagit upp. Att de har liksom flyttat upp ett snäpp till. För titta på den här resultatraden de har nu över vintern. Titta på vissa av insatserna mot topplagen. Titta på hur de har grävt ut segrar och resultat mot lag även när det har sett sådär ut. Så mm. för, mig, för mig, Fjolårets Liverpool. Klopp bygger fortfarande, i mitt tycke i alla fall, någonting som fortfarande blir bättre. Här. Och det måste man erkänna. Man, man kan se de här grundläggande problemen och det kommer kanske straffa dem i slutändan. Det kanske är det som gör att de inte kommer vinna Premier League. Eller gör att de inte vinner i år i alla fall. Nej, i år kommer de såklart inte vinna. Men jag menar under Klopp överhuvudtaget. Men att det han håller på att färdigställa här. Han var ändå sju mm. år i Mainz. Han var sju år i Dortmund. Han har varit här i två och ett halvt år och det är klart att hans Dortmund till slut svalnade av. Men det här laget har nog inte riktigt pikat ännu. Och jag tror att man ska ge honom... Man får ändå ge honom att eftersom tiden har visat att han har gjort bättre saker av det här. Och att de har byggt ett, det är också ett sofistikerat truppbygge nu tycker jag. Där spelartyperna... Ta den här killen till exempel som jag finns fortfarande med att ta av honom helt övertygad om. Det finns de som menar att han är helt värdelös men kolla på hur han stod stilla i Arsenal under långtid. Det är också roligt för det är många som inte fattade hur bra han skulle kunna bli. Nej, under jag menar här. det Hade och så, han för egenskaper för de, just det vi pratar om. Och, och de, betalar, de betalar ordentligt premium för potentialen i honom i det här systemet. Det är klart också det inte skulle vara eh, liksom en användbar tillgång för vissa andra topplag. Då hade summan varit helt galen. Men jag tyckte från början att det här var en smart värvning. Nu var han inte fantastisk igår men du ser fortfarande saker i hans spel nu som du verkligen aldrig såg i Arsenal. Så att, det de har i Klopp, och som man måste ge honom också som, eh, i allt det här, det är ju att i och med den här ekonomiska verkligheten där de ligger en bit efter de här andra tre klubbarna så kommer de behöva sälja av spelare som Coutinho, eller som när de har sålt spelare tidigare år här. Eh, och vad de, gör, vad de måste göra då det är ju att öka värdet på det de kan köpa in för billigare pengar. Nu uppfann kostar 75 miljoner pund, så whatever. Men mm. de köper ju inte från högsta hyllplanet. Eh, och den förmågan har han. Den förmågan har han haft många spelare. Han förädlar det de köper. De spelarna är inte värda lika mycket innan de kommer som de är underklopp i det här laget. Och den effekten kommer han fortsätta ha, idag jag ska övertyga dem ett par år till. så att Jag tror att vi har inte sett det färdigställda Liverpool underkloppen och jag tror att när vi ser det så är det ett lag som, som möjligt, möjligen att de faller på de här bristerna som är, går, inte går att förneka. Eller så lyckas han lappa över dem eller tänka om på något sätt. vi vill mm. fortfarande ge honom benefit of the doubt här som en eventuell tränare. Det är ju fortfarande en bra prestation han har gjort som tränare med Liverpool. Det vill jag liksom inte... Men ska han vinna så kommer han behöva motbevisa det han inte klarat av i Dortmund eller i Liverpool, tror jag. Och det är, fortsatt då, för att förtydliga, det är lättare att fixa den biten än de andra svåra bitarna han har löst. Det gör en irriterad. Det är det enda. Jag måste bara säga att igår när man såg den här matchen så, så är det, ju, det är mer intressant egentligen, tycker jag, för att ligan är ju avgjord. Liverpool kommer att nå Champions League. Förhoppningsvis tvåa. De borde kunna bli det. Men tittar man på City så fick vi också lite, vi jag, jag har flaggat för flera gånger och jag har ju fått äta upp det så här långt, med all rätt. Men jag tycker inte den här backen ser bra ut. Hur kommer den vara när den möter bättre spelare? Och nu med all respekt mot Klopp och Liverpool, de är inte översta hyllan i Europa. Ska det här laget klara så måste de upp på en, alltså det, nu kan man ju slå, säga att, att Det var en underprestation av City igår också. Det var inte bara Liverpools väldigt bra presspel som ställde till det. De ser, det, det var, de ser lite, lite trötta ut. Ja, och det kommer, men, jag menar, när Stones åtta män inte klarar av att hantera de här... My God, vad ska de göra mot spelare som Barcelona? och De, här? de kommer att bli överkörda. Det finns liksom ingen... Fallhöjden är stor. Antingen flyger det, och då flyger det högt. Men funkar det inte, då är, det rätt, det är glappet rätt stort. Då kan de falla rejält. Och jag ser inte ett lag, med den prestation de, och den form de är inne nu, som har en chans att se semifinal i Champions League. Och det måste väl ändå vara det intressanta från igår, tycker jag. Du på. Då får du in kompani igen, som ju aldrig händer, friskt det här, då har du ju liksom en annan stabilitet. Men jag är jag beredd att hålla med. Plus att det var första gången, nästan, som jag tyckte man såg en tränare utstuderat pressa Fabian Delph på Sanningen om han är en vänsterback eller inte lite grann. Jag tycker att det har varit väldigt bra i den rollen med tanke på vad han har spelat tidigare i sin karriär och hur han har lärt sig och utvecklats i det här. Men innan skadan så var det ju skakigt där ute alltså. och det såg utstuderat ut från kloppsida sida så att det var rätt smart av Liverpool. För mm. ehm, är vi klara? Ja, men jag bara, du släpper väl det så enkelt med åtta män, så och Stones. Och så här. Det... Mm. Otamendi är väl den som har mm. felpassen till båda målen. Mm. Och Stones blir... Det är ju ingen frispark i min värld i alla fall. Rätt lätt, lätt undanskjuten av, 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 av mm. Femino. Nej men, och det är ju det... som det, det, Jag tycker så här, Det låter ju negativt nu. Det var ju en supermatch. Jag tycker båda lagen har haft otroligt fin utveckling. Jag tycker båda tränarna är... Två de bästa tränarna. Jag tycker Guardiola är bättre än Klopp än så länge. Och det tror jag han kommer, kommer komma, komma sig ihåg också. Men jag kan inte låta bli släppa att släppa det man har pratat om hela tiden hur står City. Nu är det försprånget så stort men det ska bli intressant. De har ju jag tycker att de har klarat sig bra mot bra forwardslinjer i ligan och Champions League i år har de inte det. De man börjar med Napoli av Europa klass och Napoli är inte Barcelona, det är inte normalt Real Madrid. Nej, de har inte de har inte mött de 3 4 5 bästa lagen i Europa. Nej, det stämmer. och Napoli är ju väldigt tacksam för Guardiola möta för om Napoli är något av de topplagen som är Passar Guardiola så är det ju Napoli, som spelar öppet och försöker spela. Det passar ju ändå Guardiola. Om han får möta ett topplag som spelar mer cyniskt så, så är det så jobbigare för honom. Typ Liverpool, pressar hårdare. Det är klart att de faller offer för Liverpools pressspel igår. Men jag tycker att precis som mot Bristol i veckan och som ett par matcher på slutet nu här, så är det, det är lite, lite långsammare. Det är lite mm. högre felprocent mm. i passningarna. Det är lite högre liksom, osäkerhet i uppspelsfasen än vad det var för ett tag sen. De har haft individuell kvalitet nog att sig förbi de här hindren på slutet. Men även om De Bruyne är väldigt inflytelserik igår. och herregud, han går fram som en isbrytare i mitten och drar in dem i matchen efter 30 minuter när han är, Fan, han jobbar han är så sjukt bra då. Eh, så är det andra spelare. Agüero var ju ett, två sekunder för långsam i varje aktion i hela matchen nu efter Jag förstår inte att han fick vara planen för att de inte hade Jesus på bänken Och där drabbas de för att Jesus pressar mycket bättre också. Eh, men det är flera andra spelare i det här laget som, som ser ut att vara kanske i behov av att vila lite grann typ eller ha lite större rotation nu om det inte är så att de har Ja, Det blir intressant att se. Bränt, bränt ut sig lite under hösten. här. Ja, och Hur moget är det då? Bränt ut sig Nej, då är det, ju ju klart, sig. det låter, Om det är så klart så är det, det fullkomligt mm, Och Det är Guardiola-problemet generellt. Att, att han, är, han är bättre på hösten mm. om han är på våren. Sen att skillnaden är stor, det behöver det inte alltid vara. Men... Ja, det blir intressant att se hur han matchar om kommande veckor, i alla fall. Framförallt fram till Champions league att Då är det skärpning. För Ligan är avgjord. De har ju råd egentligen att rotera ganska hårt. Men de ska väl vara jävligt nöjda med att de har en förhållandevis lätt lottning i den där första mm. nu när Champions League ja, snart kör ja. igång igen. Men det var, var i alla fall sammanfattat en, en otroligt underhållande match. Att ja, se på, fantastisk Måste jag säga. Mm. Den bästa. Det, det är de två lagen med högst höjd i Premier League vill jag påstå. Mm. Vi pratade Arsenal tidigare och de förlorade borta mot Bournemouth, tappade ledningen där och så ofta och så länge som vi har pratat om Arsenals misär. Men nog är väl det här den Arsenals värsta kris under Wenger vi ser just A nu? A absolut. att det, det tror Jag är, Jag tror ingen skulle få för sig att argumentera för någon annan period faktiskt. Utan nu är han ju på en all time low. Och, och, och på sin sista säsong. Det kom ju ur ett Arsenal-perspektiv väldigt positiva nyheter från Corriere dello sport i veckan som handlar om att Ancelotti då skulle vara klar på en hyfsat hög lön under fyra år. Och uh, We can't wait, säger vi. Som, som, uh, han får gärna kliva på under säsongen. Nu tror jag inte att han, att han skulle göra det, för han har ju sagt att han ska vila. Men uh, mm. det får hemskt gärna vara sant. Tror du att det blir så? Han sitter ju Bengare sitter ju på kontrakt även nästa säsong. Jo, men det, jag tror att alltså, Arsenal, Arsenal saknar inte direkt pengar, så att, att de betalar honom en årslön. Han kommer ju få ett nytt jobb. så så är det ju. Om ett annat så är det det ju. ju... annat Finns det något, någon region som är, som är så att säga, världsmästare i fotbollspolitik på alla möjliga sätt och vis? Så även då att se till att den egna, de egna gubbarna respekteras. Så är det ju Frankrike. Att han inte skulle få ett nytt jobb i Frankrike om vi bara tar Frankrike som ett exempel. Han kan säkert få jobb någon annanstans och få en självklart ett jobb i Frankrike om man vill. Så att, och då är inte det heller något problem. För då, då... Det hade ju också varit roligt att se honom i en annan miljö nu tycker jag. Lite. Mm. Så det är, inte bara, det är inte bara hans fel att det kört fast i Arsenal. Även om mycket är hans fel eftersom han styr och kontrollerar det mesta så finns det ju också säkert en, en mättnad eller något fel från Arslants sida som har varit kul att se. Men jag hoppas verkligen verkligen att, att han flyttar i sommar. Att han tar över vore spännande. Jag är inte så säker på att det är en man att bygga någonting men. bra förvaltare under den övergångsperiod. Vad ja, finns det för förvaltare? Det är ju det som är den springande punkten. Ja, det finns Vad finns det någonting att förvalta? Det finns ju pengar i alla fall. Eller är de nedsablade rent mentalt de här spelarna? Men jag, jag, om man nu ska se någonting halvtomt. Det ska byggas jag vilja påstå och... i det här laget. Jag tror att jag tror det, finns ju, jag menar, det finns ju fortfarande en plattform rent ryktesmässigt. Och, och, i, och talang i pengar. laget, absolut. Ja, att Men ska det inte komma en byggare då istället? Det beror på hur snabbt du vill jag vända skutan. Ibland är det bra att och liksom först Göra hittat Hitta ett normalläge och sen köra. Liksom. Framförallt så, så det är det väl ett rimligt antagande att om han nu skulle kliva på att det är några nyförvärv som gäller och då måste ju det här börja. Det brukar ju vara i den här perioden som det börjar, om någonting är klart så, bör, så kan man inte hålla det hemligt hur länge som helst och nu har ju dessutom någon redan skrivit det. Men de där grejerna måste ju börja sippra ut nu så att Arsenal i sådana fall kan attraheras. Att spelare förstår att aha, men med en ny mm. tränare så kanske det finns anledning att gå dit. För menar för vilken, alltså nu finns det ingen anledning att gå till Arsenal. Jag kan inte tänka mig att någon, det är få spelare, eller i alla fall färre spelare som är intresserade av det när det ser ut så här. Det är väl, det, gå in det, i ett brinnande hus, det är ja, klart ingen gör det. Det är, det är, det är ingen, ingen alltså, toppspelare topp som går till Arsenal om man inte nej, är med topp. på nedgång. Inte från den, inte från det. Jag menar, det är väl La like ungefär, i den nivån. Där. Eller, eller unga hungriga Malcolm. Ja. ja, men precis. Men, det är coolt att spela för Arsenal liksom, men sen steget längre ingenting och ett steg till så är det väl inte den, den miljö alla vill vara i. Men jag tycker det, Jag tycker att vi redan nu och det var väl egentligen ett par år sedan, man, i, hans, i den här mannens fall så har det väl varit så väldigt länge. Men utifrån sett så jag tycker att det här är en stor, stor tragedi egentligen eh, för att hade Wenger haft bättre rådgivning, kanske, en annan syn på, mm. på sitt, sitt arv i Arsenal och så, där, så hade han kunnat kliva av i bättre tid. Nu tycker jag att han har solkat ner det på något sätt för att det har varit för många år av egennyttig agenda här där han egentligen bara kämpar för att restaurera sitt eget rykte eller för att visa att han kan sluta på topp eller att det inte här är över. Det, är, det har gått så pass långt och det har förgiftat så pass mycket till en sorts oåterkallelig punkt där Eh, att det överhuvudtaget är en diskussion Arsenal-supportrar emellan eller journalister emellan eller ja, spel, gamla spelare emellan om, om man har rätt att kritisera honom med tanke på hur det förut och hela den där kortslutningen som att han inte skulle kunna vara mottaglig för kritik nu fast han var bra för tio år sedan. Det är, det är hans eget fel och det, är, jag menar, det är, har länge hetat att nu måste han sluta så att inte han inte förstör sitt arv. Eller du måste han sluta så att inte det här, så att han får ett värdigt avslut. Det värdiga avslutet är förbi för mig. Alltså, det blir inget värdigt avslut nu. Det här, tyvärr, det är för sent. Liksom. Det, är, det, det blir en ovärdig avslutning det här. Det här är redan en ovärdig avslutning. Och bara det, bara det faktum att nu, jag kommer ihåg på den tiden när jag började vara va, va, skeptisk, det vill säga då var man väldigt ensam och fick väldigt mycket skit för det. Va? Men nu är det ju faktiskt så att jag känner ingen Arsenal-supporter som inte vill ha bort Wenger. Alltså nu är det 100, mm. det är förmodligen inte 100, säg att det är 99-1 eller 95-5, men det är ju en sån överväldigande majoritet så nu är det ju, nu är det ju liksom... Nu är det ju, hade det varit politik där så hade det varit revolution. Är med? Då hade man tagit till, mm. till gatorna och, det är nästa, och kört. Va? Det är nästa problematik i det hela. För att det här är inte sista gången vi ser ett exempel som Arsenal som gör en förtäckt ambitionslöshet. Det är ju hela kronkefrågan här egentligen. Då, att, eh, det naturliga här i en fotbollsklubb som till exempel hade varit medlemsägd, och nu kommer jag få Martin emot mig. Mm. Eh, det hade ju varit att göra uppror, rösta bort folk. Så var det liksom. folk, bara... Nej, men, naturliga i det här fallet, mm. ser man mellan fingrarna här, det har ändå pågått så pass länge så att det är rätt lätt att utläsa vad han håller på med. Mm. Det finns ju en förtäckt ambitionslöshet. Man låtsas, man sminkar upp det här till en ambitiös fotbollsklubb genom att köpa lagom mycket spelare och vara upp och, var och fingra på topp fyra någonstans, och säga vi, vi presterar i, i paritet med ungefär vad vi borde, bla bla bla. Um, det är ju fejk. Det är ett fejklag för mig. Alltså, det är en fake En, en um, fotbollsklubb med ambition hade gjort sig av med Wengar för många år sedan. Ett, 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 Men de ett, kommer undan mer för att det är där uppe och, och ju ja. liksom, går någon sorts maskerad i, i topp fyra. En sån här klubb i, i ett annat land med, med en annan kultur, då hade ju han varit bortplockad. Uh, eller med 51 procents Och Det finns ju någonting fint då att, att olika kulturer ställs mot varandra och att det mm. finns långsiktighet. Men alltså för mycket långsiktighet är ju inte heller bra. Det, det, det är väl ganska uppenbart. I det här och, fallet är ju beviset på det. Och det obehagliga? Har han inte i alla fall placerat eh, Ferguson antal antalet tränarmatcher på bänk? Är det inte så? Någon så att han går ju ja. till Storbritannien oavsett det. Ja, Det Han känns lite som en så sorglig typ på ett kasino som har liksom förlorat allting. Så bara, mm. om, jag bara, om jag bara får låna lite till så kan jag liksom komma på plus minus något. Tittar och berättar om hur det var när han vann förut. Ja. Men, eh, nej men jag avsluta det där med Kronk i alla fall. Att det farliga med det här skulle jag säga då. Att det inte har varit massprotester, att det inte har varit bojkottar av det här. Mm. Det är ju att det uppmuntrar andra potentiella ägare av klubbar i England att göra samma sak. Att kliva in och låtsas, låtsas konkurrera. Som är slut Newcastle också. Eh, och att det inte gör det utan att det är den här liksom, Ja, men lite, lite bortdomnade massorna som, som skruvar på sig när de håller upp en skylt där det står ut med Vengar, liksom, Att mm. man blir, utskälld, blir utskällda i tv för att försöka göra motstånd. Liksom. Det, det är en ohälsosam utveckling som fan. Jag tror ändå, alltså så här, ja, jag förstår det. Jag tror bara att, att det har varit en, liksom, alla dåliga saker här i det aspekten. Alltså, Vengar har faktiskt varit någon som har förtjänat att få en andra chans, en tredje chans. Det finns väldigt få andra sådana Exempel, situationer. Sant. Så att det, det, jag att, men visst, det, visst är ju, det är ju lite beklämmande att inte Arslan-supportrar har ställt till fel ord. Men har, sagt har, ifrån? Nej men sagt ifrån mer, trots allt. Mm. Samtidigt som <hör> det är ju också då, de har, ju, de har ju haft en rätt hög lägstanivå. Det finns många andra klubbar som har ställt till att mycket och så har haft en mycket lägre lägstanivå. Mm. Men jag håller med. Det är att, att det ska bli bra att förändra lite. Veckans försvarsbild? Får en varje vecka. Ja, man får ju en varje match eh, mm. från Arsenal. Eh, är det inte fasta situationer så är det eh, så här. Och, eh, ja, eh, vi får se. Eh, parodin fortsätter väl. Löpviljan eh, ja, är det inget fel på. Organisationen är väl sådär. Men... Ja. Eh, ett annat eh, Londonlag som har det eh, lite kämpigt är ju Chelsea som spelade 0-0 mot Leicester. Och, eh, Nog hade det här kunnat sluta med förlust om det inte hade blivit en utvisning. där. Ja, här är ju storyn egentligen hur förbannat bra Leicester börjar se ut. Alltså, verkligen. Verkligen under Poel nu. Det är här, och så får de in andra Och är det, är det inte konstigt ändå mm. att... att, att mitt... det, det är ju härligt att... på ett sätt att Mahrez är kvar i, i, i Leicester, men är det inte konstigt att ingen har plockat honom? Lite är det Absolut. Oh, Samtidigt men... tycker jag, när man ser honom... Jag Några gånger har ju, någon gång satt mig ner och sen, nu ska han vara bra, så har han varit ganska dålig vissa matcher. Han är ju lite för för att jag ska känna att det är... Det är en toppklass-player. Liksom. Jag tror det top finns, vad som alltså, man kallar för benarfa skepsis mot honom lite grann. Det är alltså för mycket humör ibland och så, att han mm. behöver ha väldigt typ, vissa typer av matchbilder för att, för att vara bra. Men, och sen tror jag, att de som tittar mycket på statistik, så har han haft en, en lite för ojämn kurva efter den där megaperioden. <laughs> eh, 15-16. Men i Leicester, ser det riktigt, Leicester kan komma sexa eh, på riktigt. De kan, de kan nog komma före Arsenal tror jag, om det här fortsätter och ser så här bra ut. Mm. Sen så måste jag säga att i Chelseas fall, det blir mycket kritik nu och att de, det är frustrerande på hemmaplan och folk har tröttnat på Morata och allt det här. Bakayoko är en dålig värvning. Med de sakerna invägt. att Morata kanske inte har varit så bra som många hade väntat sig. Eh, Bakayoko har inte funkar på samma sätt som man hade hoppats på. Så det här är ju alltså, tittar man traditionellt sett så är det ju här Apokalypssäsongen alltså för Conte, det, vill säga, det här är säsongen när Chelsea, väntar på att ömsa skinn. Conte ska bort, han kommer gå åt sommaren. Det här ska egentligen falla ihop som ett korthus. Så tycker jag att Conte håller det uppe. Jag tycker att Conte har gjort det ganska bra i år. måste jag säga. För att det är stökigt som sjutton bakom kulisserna. Det, det är en liksom, uselt bevarad hemlighet att Conte ska gå. Det är massa intern politik han gnäller högt fram och tillbaka Och ändå får han dem att och liksom ligga och nosa på andra platsen Så jag tycker att det är och en är mm. jag det med med ändå, Jag har det helt med för det, är det jag tänkte ja. säga Att jag tycker det är imponerande att Chelsea som inte, inte spelar bra De får ändå med sig poäng Och det är det här som jag tycker Kont är, är en stor tränare Jag tycker vi pratade om det Chelsea har alltså på, på 16 fönster Netto spenderat lika mycket som United på 3. Så det här är ju en klubb som har skruvat åt allt, spara pengar så in i Norden. De är ändå med där uppe. Och de blev av med det och på ett sätt som är han kanske. De dem bara. Som kanske kan ta en stor del i, jag vet inte. Men oavsett vilket, om vi spekulationen så <laughs> sa vi inför sången att det var den viktigaste spelaren de hade förra året. Och han är borta. Mm. Och Morata är precis så bra nu som jag trodde han skulle vara. Jag satt och fick äta upp i början när han var så hindrad. Jag, jag tror inte riktigt på Morata hela vägen. Jag tror det inte heller på honom. Och så var en början, grupp. Ja, men nu är jag tror inte det där, men... Så dåligt som han är nu är inte heller så bra var inte heller. Däremellan där är hans nivå. Det och det det någon typisk Morata att ha de här. Så att och det är bra med den bästa viktiga spelaren, får ju in som inte är bra nog. Jag tycker också att Backa jag varit en, en, en det är en för mig också. Jag tror det är mycket mycket mer på honom än vad han har fått ut hittills. Men nu ser jag ändå men, spelet ändå. väldigt väldigt trökt ut. Finns det någonting är det någonting? Ja, det gör någon... ju med konst att spela med honom. Ja. Funkar det inte, flyter inte, men de får 0-0. Det är ju det, det som är grejen liksom. Och de och de, de har är ju med där uppe. Liksom. Ja. Men 0-0 mot Leicester hemma är ju inte tillräckligt. Nej det det är inte De släppte väl till 13 skott på mål. Men, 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 och de hade men, men, ju klart, kunnat klart, förlora. De har, man, dåligt, men... Tottenham och Liverpool, men Tottenham och Liverpool och Chappie, de har ju nettospenderat mycket mer än vad, än vad Chelsea har gjort de senaste åren. Mm. Då är det väl inte konstigt då att Chelsea... Det är egentligen en, en otrolig prestation av Conte. Vet, Så tycker, är truppen för svag då? Eller är det nej, det tycker att... jag inte heller. Det är inte det jag vill landa i. Men någonstans tycker jag att, att Conte ska ha en otroligt stor, stor beröm för det är en stor tränare som får ihop det här ändå, jag. jag håller med. Det... Och han kommer in på säsongen, de halkar liksom dit med 3-0 hemma mot Burnley i första matchen. Det kan lätt spåra ur rätt fort som det har gjort för de flesta andra tränare, även de som har vunnit med, med Chelsea. Då. Det gör inte det här. Och det är... Så här långt, ska vi säga. Herregud, det är 15 år kvar. Ja, det kan för... ju, om det är fort nu, uh -huh. då, är inte, då har inte Konti gjort nåt bra jobb, såklart. Men... Nej. Ja, vi, vi får se. Um, I övrigt så såg vi ju ett starkt Tottenham. Och, Son som är i en skölen form. Ja, vilken säsong han gör. Ja, ju, han, och Kane har gjort 20 mål. Son så ser ut att vara på väg mot 20 mål, men vinner inte interna skytteligan. Nej, ehm, ja, det är okej Spurs bästa mål i Premier League genom tiden. Nu, på 100 matcher färre än Shearingham som hade gjort 97. kan har gjort 98. Mm. Men jag tyckte en annan grej i den matchen. Det var ju typiskt Tottenham, hemmamatchen när det stämmer. De har ju hittat formen igen väldigt bra måste man säga. Ehm, den andra grejen där är ju. Aladaise-Everton right, alltså, som... Eh, det är dags ner i... Vad liksom, är det har gjort nu tror jag? jag läste det här. Tre, tre matcher av hans åtta hittills har de inte skjutit ett skott eh, på mål. Det hade hänt tre gånger på 222 matcher innan han kom. Mm. Det är det här är får med honom. Man ser redan hur everton sportarna inte orkar. Liksom, det, det är så deppigt. Och nu är de på väg att kasta, han sa ju det själv, nu är vi på väg ner i bottenstiden igen. Men det är väl bra för honom, det är, där han, det, är det han kan. Han kan rycka undan från en bottenstid, så han, har väl, han måste väl ner där igen för att göra något intressant. Men det kan ju hända att han måste sätta saker och ting bakåt för att, alltså att han frivilligt tar ett steg bakåt för att kunna ta faktiskt två steg framåt. Alltså det går Historien ju, säger inte riktigt det. Nej, men det, det. Det går ju att argumentera för att han, att han... Ja. Oh. Eh, ja visst. ...ser det. Ja, nu har han känkt Det är väl bara att liksom, adressera det han behövde. Längst fram. Så jag tyckte han såg okej okay ut. Faktiskt. Mm. Ja, absolut. Eh, vi gör så att vi tar oss vidare till Italien. Mm. Där det som bekant inte har spelats någon fotboll. Man valde att ta det här uppehållet nu istället. Men, Christian som du var inne på- karton eh, lever ju i allra högsta grad. I allra högsta grad och, där, och det har kanske inte hänt så mycket hittills. Och, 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 och handen på hjärtat, så om man tittar på januarifönstren så många gånger så kan man ju ha en känsla att det ska hända mer än vad det faktiskt i slutändan händer. Men, men eh, vi får väl se eh, vad som händer. Det som jag är mest intresserad av det är ju på något sätt ta ett steg tillbaka, se vilka klubbar som känner eh, väldigt tydligt, kanske till och med officiellt, går ut och deklarerar att ah, men vi måste göra det här och det här. och det här. Kontra de som då mår så pass bra så att de faktiskt säger att de, de, de säger inte så mycket eh, och, och gör kanske ingenting heller. Det är väldigt lätt att sortera in Juventus i det senare facket. Det vill säga att mm. saker och ting är väldigt fint programmerat. Och sen finns det då klubbar då som, som, som jagar som är väldigt tydliga med att men vi måste göra någonting. Det nånting. De är på något sätt stressade på ett sätt som Juventus inte är. Och det, tycker jag, det tycker jag är spännande. Sen är det väldigt spännande att se, och då tänker jag på Napoli då, som ju inte ens jagar Juventus, utan de ligger faktiskt för att bli jagade. Vi har Inter och, och vi har Roma. Det är ju alla, alla tre klubbarna är ju egentligen väldigt tydliga med att de behöver, behöver få in framför allt Napoli. Inte till viss mån även Roma, även om det är kanske är mer positionsspecifikt på ett sätt som kanske de andra två klubbarna inte är. Men sen är det väldigt spännande att se eftersom Juventus i Italien har första tjing. De unga spännande spelarna, vilka, vilka tar Juventus option på? Nu? Vilka ser de till att ligga längst fram? Vilka ser de till att köpa redan nu i januari? Låta spela kvar kanske halva säsongen, kanske ytterligare en hel säsong. Vilka, vilka tar Juventus? för Juventus får ta dem de vill. Och, eh, det har inte suttit någon officiell eh, affär ändå, men det, det tisslas och tasslas ju om en del. Praet i Sampdoria till exempel. Han, eh, i fast Perugia nu Mycket prat om Pellegrini i, i Roma och eh, också ganska mycket prat om Emerson då, som snart är väl tillbaka från skada ju också i, i Roma och då blir det ju spännande Två av de här spelarna är ju från Roma. Det har ju värvats en del från Roma, från, mm. från Juventus, så att det är ju en del av någon slags, jag vet inte om man ska använda ordet förnedring, då, men att bli av med sina, kanske inte bästa spelare här och nu, men då kommande, kommande storspelare. Det är ju ett sätt att behålla som... greppet. Det ju... Ja, det, en ju, det gör de ju någonstans väldigt, väldigt Malmö FF. snyggt. Och med det sagt så är det ju spännande att se om de inte bara det att de då bråkar med, med de andra toppklubbarna eller potentiella toppklubbarna utan att man... vad händer också med de här spelarna som, som Juventus snurrar i sitt, sitt system? helt enkelt? Vad, är det spelare där som, som går åt rätt håll? Och, och, och det är självklart så att de säger att de har hundra spelare som snurrar omkring. Nu, nu har de kanske inte hundra spelare, men det är inte så att alla hundra ska in och spela i en startelva. Det, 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 är, det är ju pengar man spenderar för att man vill se och ha fortsatt första King och se vilka som kan, kan komma. Nu Jag menar, Nu till sommaren kommer vi såklart se Caldara flytta till Juventus. Det blir ju så <kör> superspännande. Kommer Spinazzola att komma? och Det vet vi inte riktigt. Samtidigt som en del andra spelare som så otroligt spännande ut. Orsolini till exempel, som ju de körde förra, förra januari och då lät spela kvar i Askolisen. Så blev det Atalanta, nu får nästan ingen speltid. Känns ju faktiskt, i min värld i alla fall, som en av de absolut mest spännande spelarna i italiensk fotboll. Eh, ja, nu är det aktuellt att han måste röra på sig för att det blir för lite speltid i det här Atalanta. Så att det ha många det. spelare som snurrar, är ju, det är ju inte lätt heller. Va? Men han har ju en väldigt hög ambitionsnivå, eller Juventus har en hög ambitionsnivå och Marotta har ju en väldigt hög ambitionsnivå just i det här ekosystemstänket, att ha saker och ting på vänt. Så har han ju jobbat. Till exempel när han var i året hade han ju ett, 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 ett... Jag ska inte säga fantastiskt, men ett väldigt stort ekosystem. Väldigt, till synes väldigt genomtänkt. Då, va? Men det kan ju komma backlash i ett sånt system också. Att saker och ting inte taktar in som det är tänkt. Då. Så att det blir spännande att se helt enkelt. Mm. Eh, när det gäller eh, Napoli så ryktas det om Verdi och eh, Delofo. Eh, ja, det, det blir Verdi som ska bestämma om han ska, om han ska gå ifrån att vara solklar startspelare, firad stjärna till att Alltså man kan ju inte säga att han är en solklar startspelare i, i, i Napoli. I alla fall hävdar jag att man inte kan Ganska långt ifrån, Ja, och kan, ska han acceptera då nu när han... får ju tänka på att han har ju kommit en bit i sin karriär nu. Han har ju varit eh, och, och är ju skolad i, i storklubb från början då. Eh, och, och, och inte pallat storklubben när han var riktigt ung utan fått ta vägen via Empoli där han hade Sarri för övrigt. Får ta vägen via Karpi och så vidare och sen så har han fått karriären på räls nu igen. Ska han i det läget gå från att vara så självklar och vara en av de absolut bästa spelarna eh, eftersom han får spela och hittat en ny nivå. Nu ska han då välja att inte spela och starta varje match. Det är, ju faktiskt det här Napoli ska, det, det är precis det här Napoli inte ska göra tycker jag. Jag tror ju inte på Berg. Jag tror inte han blir den här stora stjärnan. Napoli ska vara väldigt försiktiga med att plocka fler såna här spelare, Pavoletti, Gabbiadini, Maximovic... De har ju spottat sig pengar på spelare där varje enskild inte så mycket. Så De har köpt för många talanger. Så det är så många. Men det är ju volymen, De handlar för mycket. De behöver handla en spets. De Lofreu är absolut inte givet, men det är lockande med honom. att Det finns en höjd där som kan tillföra är någonting avgörande. Det kan också bli en jättepankaka. men att låna in honom då, det är ju mer lockad av än att de köper och lägger någon option på honom. Jag är så trött på att Napoli spenderar pengar, för de har faktiskt spenderat en del. Pengar ändå. Och det är tyvärr så att tyvärr truppen är inte stark nog ändå. Och Det är, liksom, och det är bara en viss antal spelare man ändå kan utveckla i, ett, i en trupp. Du kan bara ge ett visst antal spelare speltid och fokus. Tiden är en begränsning. Inte mer potential. Ge oss något färdigt nu eller köp inte alls. Och behåll. Koulibaly ser ut att vara en fantastisk form just nu. Jag är lite rädd att så bra som han ser ut just nu så plockar han av de riktigt stora drakarna honom. För att, ja. Så bra han varit. Sen är det värt att komma ihåg också att det problemet som då adresseras med, med Värde det är ju det gamla klassiska. Vi brukar ju räkna mittbackar här, men här handlar det om att räkna kantspelare. Det här är ju att man startar säsongen med en en vice kort helt enkelt, eller en vice insigne. Kantspelare nu för tiden är ju rätt duktiga på att spela på båda kanterna, men de är en kantspelare kort och det finns någonting väldigt vackert i att sånt, för, man kan inte, man kan inte vara strutsen och och, Peter, och det tror jag inte att John och Leo och de Laurentiis kanske är, heller va? men de, var, de i somras. och Nu får man, nu får man jobba på ett eh, kanske icke önskvärt sätt i, i januari. Det är alltid lite dyrare att köpa i januari. Med det sagt så tycker jag att priset på värde ändå är ju förhållande är det Billigt. Till? 20 plus 2. Fy fan, släng inte bort pengar. Herregud. Men eh, det, är det där, fina är att är du där. har du inte programmerat grejerna då, kommer, men då du... sitter boomerang i nacken. Och Det här är ju en, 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 någon slags... Men det är det de, det de har gjort fel i deras med här tiden. De har Unas, de har köpt ROG. De har köpt massa spelare, som på ska spela på platserna, men de är inte bra nog. Och du kan inte jobba med alla de samtidigt samtidigtalanger. Han Då är vi tillbaka till det här med att man lägger lagt pengar på spelare. Därför, ja, det är han, jag tycker han är jättebra som spelare. Jättebra avslut. Han är på om Kaj med sina med sina på Det sättet han kommer in i dem. Kommer säkerligen vara en bra vise, Men jag är så rädd för att de lägger återigen 200 miljoner på spelare som de sen får, får liksom bara lägga till... Liksom... Jag, vill ha någon, jag vill ha en höjd. Jag vill att en spelare ska gå in. De Lofeo, visst, det kan ju, alltså, talat, Med honom vet man ju inte. Han kan ju vara så dålig så att man vet inte vart det tar vägen. Men han kan också komma in och göra några sjuka grejer som gör att Napoli slår Juventus borta. Eh, med två... Han har ju den höjden i sig. Och jag vill hellre ha in det. Och jag allra helst vill jag ha ett lån, inte ett köp. Så att jag hoppas verkligen inte att de går på mer. men det sagt så, så blir det lite orättvist mot världen, för det, det är en bra spelare, men det har varit för mycket av den typen av värvningar. Napoli har inte råd med att göra det. För de måste pricka rätt nu eller inte. Köpa det ryktas ju annars att Samuel Almenteros ska till Utrecht. Ja, det är redan klart, om jag, om ah, okay. jag, om jag läste rätt i natt. Och det var väl bra. Då? Det här har inte funkat alls. Så att Ja, precis. Han fick inte, nu när saker och ting har vänt fick han inte vara med om det roliga heller. Eller kanske han fick vara innan han flyttade. Men, men mm. det är ju trots allt häftigt att se och Vento som nu har fått lite blodad tand. De har ju faktiskt haft en stor entusiasm under tiden de har, de har lidit alla poängmässiga helveteskval. Så att jag kan tycka att de är på gång. Det är berömvärt. Det är när man, du behöver ha entusiasm. Piazzan behöver ha entusiasm. Det behöver man ha eh, högt upp i tabellen. Man behöver ha det i mitten också, men mitten kan det nästan vara svårast. Och där nere, men att, men att man i Benevento liksom inte har tappat eh, geisten. Och det kanske man inte ska göra när man är uppe i högsta serien för första gången. Men den entusiasmen man ser, och, och nu när de höstar in... Då, i alla fall, det kommer ju komma några segrar till, då, som, och det kommer förmodligen inte räcka. Ändå, men eh, Det finns ju någonting vackert i det, kan jag tycka. Mm. Eh, spännande bottenstrid. Ja, men verkligen. Och, och, mm. Återigen, mest spännande av allt, ur mitt perspektiv om jag ska hårdra det lite grann, är ju faktiskt att se, nu, nu är det den tredje Mercaton som sportchefen i Spaldo, Vaniati, som verkar, vad vi kan bedöma, vara en, en otroligt, alltså på uppgång, men också, också förhållandevis ung, hyperintressant sportchef som, som kan gå egentligen hur, hur långt som helst. Nu har han haft tre stycken så att säga, serie A relaterade fönster, han hade ett, ett januarifönster förra där det stod klart för dem att Fan, shit, vi kan ju faktiskt gå upp. Liksom. Och då, och då satte han vissa saker och ting helt rätt. Det vill säga, han valde rätt forward i det fallet. Sen hade han sitt första så att säga, riktiga A-fönster i somras. Då han kanske blandade och, och, och gav. Så att säga. Och nu ska han då reparera misstagen eh, från det. det sagt gjorde inte han speciellt mycket fler misstag än andra. gjorde. Jag att tycker Han gjorde ett bra fönster. Men han vill ändå kalibrera och fingra på grejerna nu. Så det fönstret, är det något fönster jag, jag väljer och punktmarkerar, så är det faktiskt Spalls fönster. Det ska bli väldigt, väldigt spännande. Mm. Härligt. Vi gör så att eh, vi går till eh, Spanien. Vi var ju inne lite på Sevilla när eh, vi snackade Europa tipset och eh, Sevilla under Montella. Eh, ser ju, eh, så där de som, de som Han följs... måste få mer tid. Ja, okay, också. Exakt. Det är de som såg mycket Sevilla Nej. innan mest Sevilla innan, säger ju att spelet redan har lyft sig markant från Berizzo, även om de två resultaten är... Sen, så, sen En grej till med det här bytet Berizo-Montella som jag inte förstår. Jag såg flera att jag poänger av nu, skriva olika, att det är karma för Sevilla för att de sparkade en tränare med cancer. Han fick inte sparken för att han hade fått cancer. Han fick sparken för att det inte såg mm. så bra ut. Det finns väl ingenting... Alltså det är klart att du kan tycka att det är hjärtlöst gjort men att dra in det som parameter här, liksom, eller tycka att... Det är att frångå hela ämnet på något sätt. Liksom. Det handlar inte om det. Exakt, Allt. det är inte ett brizzo-problem, det är inte ett motellaproblem, det är ett annat problem. och Det är ju att vi är in i en ny era nu. Vi har en ny sportchef som inte heter Monchi längre, en sportchef som ska bevisa sig. och jag, jag, jag fortsätter att vidhålla att jag har en dålig känsla för hur han kommer att sätta, oavsett vad det nu är för eller vad han ställer upp med. Det, jag, det känns som att det är någonting har, luften har gått ur. Sju goda år, sju dåliga. Är de med. Det, är, och, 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 och det är inte alla klubbar som har sju goda på den enormt höga nivån. som, som Sevilla faktiskt har haft 21 dåliga. Så att de dippar lite. Det, det, det är inte alls så märkligt. Nej, han har ju inte lyckats sätta tränare. Du och jag har ju varit lite oense om, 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 om Montella. Vi kanske har varit oense om truppen också. på ett sätt men men jag, tycker så här, jag, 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 jag förstår inte att Montella så snabbt... Att man ska upp i saden när man då har blivit så att säga, sparkad, det, det är jag med på. Det är ju inte önskvärt att sitta i två år eller ett och ett halvt. eller ett eller någonting, va? Men skulle, Hade inte Montella mått bra av att ändå ta det lugnt säsongen ut? Jag, jag, de har ju inte fått den här Hela fönsen. min instinkt säger mig att men varför tar du det här jobbet så jävla snabbt? Jag förstår ju att det är jättekul att träna sig är fina fotbollsspelare, Fin fina fin arena, fin liga. livet när de går in på arenan. Måste arena. du inte vara smartare än så? Och jag tycker, ja, du ju inte, vi är men ju men överens Jag, här. jag, jag, jag förstår ju ditt resonemang. Jag bara säger så här, du har inte lyxen att kunna välja. Du, du utgår från att, att liksom man, man sitter och drar i så här, det, är, det är ju perfekt storm, Pain, det dök upp, jag måste ta det. Ja, men en perfekt storm betyder också att du kan gå under den perfekta storm. Ja, absolut, karriären kan ju ta slut här och nu. Ja, Men det, det är ju bättre att ja. prova än att aldrig ha provat. Så här, jag, jag vänder mig helt mot det du säger men för att är det enda lärdomen jag själv drog, är att ta chansen när man får den de stilla titta på om man lyckas. Man måste prova och ingen tror att man inte är bra nog. Sen kan jag hålla med om ditt resonemang för det tycker jag är logiskt. Han hade behövt konsolidera tankar och Fundera och se och analysera. Eller så hade han inte det så går det här hur bra som helst. Det har gått två matcher. Jo, men hade vilket så hade det ju varit bra att konsolidera. Det är ju alltid bra att göra. Men vad jag menar, och det här, det, det, jag liksom, det handlar inte om det. Det handlar om att det här dök upp nu. Det är ett superjobb att få. You gotta fucking take it, annars är borta. Och du får det Sitter de tre år, sitter du fan... Är inte, är inte livet det enda man... Med din att, kompis det, i Spal det, istället liksom. Det enda... Ja, äh, precis det enda man ändå kan säga så här, man ångrar väldigt sällan det man gjorde ju alltså, allra mest det man inte prövade det här är det hade varit idiotiskt i träna det perspektivet eller hur nej men jag tycker, nu vill inte jag jämföra någon som tränare men jag vill ändå jämföra någon som tränare. Ta Ancelotti här till exempel som så många klubbar skulle kunna tänka sig och ett italienskt landslag well, skulle kunna tänka sig att göra klart med liksom, här och nu ja, men inom Ancelotti Eh, Vi vet inte om fick det Han fick ju trots allt eh, sparken ganska tidigt. Ancelotti, eh, och jag är helt övertygad om det, sitter. han har sagt att han ska sitta säsongen ut. Det sa inte Montella, så det är ingen sån jämförelse heller. Men han sitter säsongen ut kanske inte har lika mycket att fundera över som, som Montella har. Eh, Montella kanske borde verkligen se till att sitta och fundera. Jag tror, jag tror inte att Ancelotti liksom funderar över om han fortfarande har det utan jag tror att han är rätt säker på vad han har. Eh, men det sagt är det alltid bra att reflektera. Men, men mm. det tycker jag det är en bra jämförelse. Du borde ha faktiskt funderat på vad du, har, vad, vad, du, vad du åstadkommer i ditt sista jobb. Vi, vad var det för fel jag gjorde i den här i den bästa av vär... världar finns det utrymme att få det. Det är en haltande jämförelse så till vida också att eh, Ancelotti är jo, jo, där uppe. De är ju olika picks. I sina... Han gör inte det. För att ta sig dit upp måste han ta chanser. Du kommer inte dit om du, om du passar på jobb. Liksom. Så där Sen vet ju inte vi. Och är tag, att vi har ingen jävla aning. Ancelotti kanske gjorde klart dag tre efter han blev sparkad men de ska kommunicera jo, han, sitter och, han sitter och ändå och funderar han är inte inne i, en match, i ett matchtempo Det bestämmer. vet vi inte där, han har kanske inte ja, tagit är... ett jobb som blir ett, som ska Ja bli men alltså, oavsett om han har fått det så sitter han ju inte inne att han är inne i en matchrytm där han helt plötsligt måste prestera i ett kort perspektiv utan han är väl medveten om att han ska prestera längre fram och han kanske vet exakt var han ska prestera helst i Arsenal då Ur ett Arsenal-perspektiv. Men, men äh, jag tycker det är, där, det är så... så uh. vad det inte kom. Sen, Sorry, jag älskar Montella. Men, men det där var inte smart. Men, men jag, jag, måste säga sen, sen finns det ju däremot frågetecken för Montellas absoluta skicklighet. Ja. Det är ju en annan sak. Om, om det, men Diskussionen vi har nu är om han ska ha ta jobbet eller inte. Och ju, även om jag håller med dig i sak att det är bra att reflektera. Det är det alltid. Så jag tycker du missar poängen med hur man ser jag tycker ut. Ändå, jag måste säga att jag gillade, jag gillade anställningen så tillvida att jag tycker att man från Sevillas ledningshåll kunde <hör> se förbi vad som hade hänt med Montellas aktie i Milan eftersom det fanns omständigheter där som inte gjorde det helt rättvist att mm. belasta honom för mycket hur det gick utan man kunde komma ihåg vad Montella stod innan dess och vad som var intressant med honom. Och klart det finns en massa frågetecken. Det kanske inte alls funkar, men att börja ropa Fiasko efter två matcher. Nu är det inte det Christian gör, det inte det, Christian. Nej, det är... men det finns andra som gör och som menar att det här nu redan är fel. Det, det, det tycker jag är långt, långt för tidigt. Får bra... för jag ropa Vi... fiasko efter noll matcher. Mm. <laughs> ja, Vi får ett bra test i alla fall. För att jag, eftersom jag hävdar att det här truppen är, för mitt perspektiv, att det är mycket bättre än vad resultaten har varit Berizo har misslyckats. Det är väldigt fint läge att komma in. Är Montella duktig så bör han ha en positiv trend under våren. Det börjar se bra ut. För gör inte det, då är inte Montella, tycker jag. Det blir spännande att följa. Mm. Och John Grette fick starta första matchen för alla västar som slog. Hur var Han, det var han jobbade hårt. Mm. Det var väl lite det som tog, var förväntat. Tog, Härlig, tog, tog sig till en målchans, bara, helt okej. Okay, jag Vad fan vad hade vi förväntat oss? Bra jobbat, John. Right mm. down, eller, Hoppas vi lite mål under våren. <håg> mm. eh, och eh, när det kommer till eh, topplagen, då... så... Real Madrid förlorade hemma mot Villareal och Marsello, Marcello säger det känns som att vi sjunker. Eh, no shit. Ja. Men, eh... Sa du förra veckan, det handlar om att komma fyra nu. Ja, det, blir ju, eh, det avgörande blir väl ändå PSG om en månad här. Då. Mm. Det inte och, och, nej, som det ser ut nu så finns det inte en chans att de eh, slår ut dem. Men mycket, det, kan ju men, vara men också, det man, finns ju inte då heller en, en, en chans att de ser så loja ut. Och, alltså, det, och, det är, självklart så finns det tusen anledningar till att tända till mot PSG. Plus men de det är ju det fel på. Det är mycket annat också. Mm. Men jag håller med, en, för en del är ju faktiskt att, att de inte riktigt jobbar hårt nog. Det tycker jag faktiskt man kan säga nu efter att mm. ha sett så många matcher. Nu. Den här matchen var väl ett jättebra exempel på, det ser ju, det ser ju stundtals ganska lojigt ut. Alltså de är ju återigen då ganska trygga att vi kommer, om vi vill så kommer vi sätta det här. Men de är ju inte ens nära faktiskt. Vad jag kan ja, men, och, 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 Det är klart att i den mån har du rätt Christian mot PSG så, med, med, med det innebär. Men just nu tycker jag att problemet framför allt inte eller först och främst inte är. Eller det största är inte att man inte kanske gör 100 jobb. Det procent jobb. Gör man inte 100% jobb så löser man inte de andra bitarna heller. Men det är större andra problem. Jag tycker att det är intressant att höra diskussioner efter det vi pratade om förra veckan. För det, är många som, det var verkligen två läger som var Real Madrid-fans som antingen var för eller emot Isco. Och var, alltså, Isco kan omöjligt ha problemet. Jag ser till exempel en match mot Real. Jag ser ju bara en enda spelare som kan vinna boll på mittfältet. Till exempel. Det är Casemiro. Vad gör Luka Modric och, och Toni Kroos? De två har haft mycket sämre säsonger än vad Isco har haft. Isco är ändå den bästa poängspelaren Real Madrid har, Men vad det är nu är värt. Så i min värld... Kross Modric, out. En av dem måste ut. De måste ha in ju eller någon som vinner boll. Två bollvinnare. Spela Asensio istället. Asensio, varför har inte han spelar mer spelet? Varför envisas han med att ha för, för mig han gör jobbet, men han, är, han har ju inte höjden. Och Sen är vi tillbaka till det stora problemet. Det är ju också Ronaldo som är mm. så dålig faktiskt mm. just nu. Mm. För att När han inte ens de andra är bra nog att ha dem i chanser. Eh, då får vi verkligen bevisa på med ja, då som spelare. Han var ju med boll och förlorar boll. Och, eh, ja, men han, han var inte bra förra bra. året eller? Att han blev vår spelare är ju ett skämt. Men, men då kommer vi tillbaka till det här. Man börjar undra vad som har hänt i omklädningsrummet eller vad som har hänt med sidan och den psykologiska effekten. För att vi pratar nu plötsligt igen om sju, åtta formsvackor parallellt. Och när det är så i ett lag så är det, då måste man börja blicka mot tränare, fråga. Och prata förtroende igen för att jag är inte bara taktiskt heller. Liksom. något. Det är klart att de ja, är inte bara attaktist med att de inte har en grund att stå på Så, så, det. så att då stärker de varandra. Men har har pratat personligt. om Marcel från kritik från en dålig vänsterback, Men han kan inte försvara. Han ska inte vara där som vänsterback. Varför gör du det alba så alla? Han är så jävla bra just nu. Jo men han är fortfarande lika dåligt på för att försvåra Det är bara att nu så får han göra det han är bra på. Det är lite liksom, och ett fel som han gör sedan som jag tycker är otroligt tydligt att se. Det är ju det här mittfältet. Jag förstår inte. Jag, jag förstår inte att, då, att det är Isco man jagar, för och har inte rollen att vinna bollen, han har rollen att skapa poäng. Ja, han gör inte kanske mycket poäng som han borde göra, Man har gjort mest poäng. Ronaldo har gjort mindre poäng, som är, har poängspelande rollen. Men Modric och Kroos, de gör inga poäng, de vinner alldeles för lite boll. En av dem måste man måste fatta balansen. Ja, alltså. men jag menar, hanteringen av det här från Zidane då, för vad du har haft är ett lag som eh, gick på vatten under en period, och plötsligt gjorde de inte det. Och det leder såklart till alltså, brister i till självförtroendet, massa saker. Så det massa liksom, självförtroendet. Det får ju ringa på vattnet. Att då inte vara förändringsbenägen eller kunna hantera den situationen med gruppen det gör ju att du skapar fler problem för dig själv. Så är det med alla tränare tycker jag. Det är, liksom, du tar dig ur svackor genom att göra förändringar. Du, gör, du tar dig ur dåliga trender genom att göra förändring, rätt förändringar eller hantera saker och ting på rätt sätt. Jag tycker att det ser ut som att han började, det här börjar börjat gå för långt redan. Som att sedan inte stoppade blödningen i tid utan nu har det liksom sipprat ut och saker och ting funkar inte på alla möjliga håll och kanter och problemen är plötsligt tio istället för det kanske det var ett från början. Liksom. Och så är livet utan sportchef. Där har vi det. En sportchef här, märk väl, vi har pratat om det tidigare eh, efter den senaste sportchefen fick gå. Eh, det har gått rätt bra några <laughs> ja, år Alla lag jag hejar på får gärna som sportchef, man vinner allt i två år. Men och sen. det jag menar är, en sportchef hade varit ett utmärkt, boll, vem är bollplank till, till sedan här då? Är det, är, det, är det presidenten eller, är det, är det, eller är det någon liksom boter? Vem pratar fotboll med här? Sidan pratar ju fotboll med sin egen stab, såklart. Självklart gör han det. Men vem, vem säkerställer att sidan kommer på rätt spår här? Det har man en sportchef till. Och, för mig alltså jag, är det ett supertydligt jag, sportchefsproblem. Det här. Jag är absolut för att man ska ha en sportchef. Det är ju En, en fotbollskunnig sportchef är extremt viktig såklart att ha ovanför en tränare. Men, att peka på det nu blir lite veckan eftersom man har varit utan sportchef vunnit allt i två år så, så kan man liksom inte riktigt säga någonting om det jag håller med dig med med att man det, det finns sportchef. ett pris att betala i längden jo, visst. för livet utan sportchef fast, då, fast då, om man har vunnit allt i två år och det är, priset blir det här så, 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 de så är skulle det inte komma alla vänner stod rätt mm. Mm. vad säger vi om Bonera då? Bonera? var inte han som åkte och vann med ett, håll på nej nu är bort borta här? Jag vet inte ens vad du pratar om nu. Men illa i all. Ja. Alltså tränar. Tränar inte han real? Jag har fått för det. Ja men alltså, jag har fattat inte kopplingen. Gör, eller har jag fel? Jag hänger du inte med. Allt. Alla, nej, jag är liksom, ögonblick. Ja, vi gick från potatare allt till något helt annat. Ja, vi liksom? de, de slog, ja det var vi väl. Nej för, jag, nej för jag jag skulle ha för på lite det för ni sa ju två olika saker här. Du tror att det blöder för stor och stoppa, du tror mm. att de är PSG. Jag tror ändå, Med den kvalitet de har så tror jag att blödning så stor är. Det krävs inte så mycket för att det här ska bli ett lag. som Det är otroliga fotbollsspelare. Men Exakt. Och deras, deras stolthet, sårad... Alltså den, man kan ju tycka så här, hur kan den inte vara sårad nu? Då? Men, men, och det är den bevisligen inte, för då tror jag att man som grupp ändå hade hanterat det. här på ett annat sätt. Men i matchen mot PSG, då är ju stoltheten på maxnivå. Så att jag, ur ett realperspektiv, de kan förlora matchen mot PSG ändå, men jag säger att de har en utmärkt chans mot PSG. De kommer Dubbelmötet i alla fall, med respekt för alla andra lag, så är det ju det jag kommer vilja se. Jag har ansökt också att få biljetter till PSG. Det känns ju nu så för fast i hand som... Helt fantastiskt. Bara för det så vinner väl typ PSG första borta med 4-0. Mm. Och så tokfaller. Jag har drömt om att Bonnera tränar Villareal. Barcelona då som vände mot Real Sociedad. Första vinsten sen 2007. Eh, där Men, borta. Och det eh, Valverde avslutar första halvan av säsongen på 51 poäng. Bara en poäng efter Peps rekord. Ja, Nej, det är rekord första halvan. Jag, med. jag tror att det är det tredje bästa de har haft. Ja, så. Det spanska medier skrev så där i dag i alla fall. Ja, jag får att det är tredje. Det, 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 Några saker man tar med sig av den här matchen är ju... Det viktigaste är ju att det här är, det här är året. För Vinner man borta på Anoeta, det är en svår motståndare. Och, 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 och göra det med underläge 2-0 och det mål... Okej, okay, de har faktiskt tur. Den frisparken för får med sig utanför straffområdet är ju extremt billig. Där kan du det vara 2-0. Men vad ska du vara storlag för? om du inte har Den typen av den mål är Men Du har även tur att 2-0-målet sitter. De har det? Ja, exakt. Att det är såna otroliga mål att släppa in i ett sånt möte och ändå klara att vända. Det, är ju otro, alltså det är, här är året, säger man ju då, eller känner jag då direkt. Suarez ser... Absolut. Bättre och bättre och bättre. Vi pratade om det för någon tre, fyra veckor sedan, här, att, att han var på väg uppåt. Nu är det... Det här var hans bästa Ta, match. Ja, tajmingen i det han gör innan 1-2 målet, va? När han assisterar ja, Paulinho han i löpningen gör, och allting. Är så ja, jävla bra alltså. det, det tycker jag han har haft hela tiden. Han alltid Däremot så tycker jag att han gjorde något ryck med bollen igen. Han, mm. han, tidigare i höstas när han ryckte såg det ut som att de hade gick ifrån honom nästan. Och sen tycker jag att det är tydligt när Paulinho gick ut och Dembélé gick och in, att det blir sämre. Jag tycker att balansen är fel. Mm. Dembélé ska inte användas. Coutinho kan man använda i det system man har. Men byt för i helvete inte bort där 4-4-2-diamanten man spelar nu. Paulinho är backero. Det är så jävla vackert. tycker jag. Och Han är ju också missade det, men han är ju där igår igen. Men det är ju inte, det är inte bara... Att alltså jag menar att, att 2-0... Sociedad kliver ju in väldigt bra i den här matchen. Tycker jag. De spelar väldigt bra i första halvtimmen. Ja, fast det är ju typ första anfallet de är mål på. De hade ju, men sen har de ju flera halvtimmar. innan. De sätter det kunde... ju ändå press på dem. ganska bra. Så det är inte bara en slump att de plötsligt ligger under med 2 men det är ett bra lag, men jag tycker absolut att Barcelona med 2-0 så hade Barcelona haft riktigt oflyt i den här matchen. För de hade, haft, de hade ju chans... Innan Sociedad ju 1-0 så hade Barcelona åtminstone två riktigt bra målchanser. Ja, ja, så att, nej, men, och det är ju ett jättebra motstånd. Det är Jättefin liksom, historia. Där. Jag älskar ju mm. den, den stan och den klubben. Är ju... Och det är alltid svårt för mig. Ja, men det är ett enormt stryk i besked, ja, det var det verkligen. Kanske toppat formen lite för tidigt, Vi får se. men det ser ju riktigt riktigt bra ut. Och Coutinho går att använda i det befintliga systemet. För det tyckte jag också igår, när inte Iniesta är med så är de ju lite sämre. Eller var det igår? igår? Igår. går var han inte med. Nej, men går spelade de. Mm. Ja. Eh, där är ju Coutinho en naturlig ersättare att spela. Mm. Men vad de än gör, går inte över till 4-3-3 eller 4-4-2 med den, bel, den bel på ena kanten. Det tycker jag blir för obalanserat. Mm. Ja, jävla avslut till... Var det 2-2 målet när han sätter den på en touch i bortre? Lobbar... Eller lob mm. ja, den är... är Helt sjukt. Det ser det sjukt ut som teknik. att den ska gå Men långt 2 -2 utanför. -2. 2 2 målet Mm. mm. Det var briljant. Ja, med det så går så vi då, vidare. Va? Valencia-supportrar får ursäkta, vi pratade om det innan, du, jag, mm. jag, men de kommer inte slåss om den här titeln. Atletico Madrid, om de gör en fantastisk vår och Barcelona, vilket de kan göra, och Barcelona verkligen faller ihop, så kan de vinna. men... Nej, det ser... men Valencia ser ut att gå till Champions League. Och bara se den jävla poäng som skiljer är också helt ovärd. Man får nästan nypa sig i armen för att, för att begripa. Men jag, att jag kan inte minnas att jag sett ja. en sån utveckling. Från Det, det massakrerandet. Återigen, Barcelona roterade. Det var väl värdes andra tävlingsmatch. Han roterade en väldigt massa spelare. Men efter det fallet i den Supercupfinalen. Det är en träningsmatch. Så man ska inte dra, Eller, mm. inte en träningsmatch. Men det är ju betraktat som inte tävlingsmatch på samma sätt. Så man ska inte dra så stora växlar från det såklart. Men, Alltså jag kan inte minnas det har jag sett en sån scenförvandling någonsin, två lag emellan, som vi upplevt på sex månader. det känner ju väldigt mycket beröm, tycker jag. Ja, absolut. Han kunde inte och Zidane ska ha kritik. Men mm. det är också, apropå att stjärnor står rätt, det är ju också, vill jag påstå, alla tillfälligheters lag har fallit rätt också. Barcelona. Men kan, kan ni minnas någon, någon sån scenförvandling två lag emellan? Nej, nej. I, någonsin? Du, Christian, som har varit med? Nej, inte på raka. I tre <laughs> man... Äh... Ja, det, är ju helt, det är helt sjukt. Och jag förstår de Real madrid nu som... Menar, det måste vara så otroligt så smärtsamt att gå från att vara de mm. bäst till att faktiskt vara ganska långt ner i pyramiden på så kort tid. Mm. Nu går vi vidare till Tyskland, Christian. Wow. Mm. Alltså. Där Jag eh, spoilade då för Chris. Jag tror att du hade koll på det ändå. i och för sig. Men eh, Alexander Isak fick ju 68 minuter mot Wolfsburg. startade ju. Eh, bland annat när Aubameyang eh, hamnade eh, utanför truppen. som vi pratade om tidigare. pratade Han hade en stolpträff, Isak. Det hade Jadon Sancho också. 17-årige britten som de Det från City inför elva. Ja, eh, det var ju såklart många svenskar som eh, blev pirriga av att eh, Isak startade och många började prata om att, eh, ja men, eh, vad tänker Janne Andersson, han ser det här och VM i sommar och, och sånt. <laughs> Hold your horses. Ja. Det är kul att spekulera så. Mm. Eh, men det är såklart, det är, det är ju, eh, vår största anfallstalang sen, sen Zlatan. Det är klart att många vill se att det här ska gå väldigt bra och så vidare och så vidare. Eh, och det är ju bra att han startar i ett lag som Dortmund Jag skulle, vilja, jag skulle vilja se honom göra fem matcher. Alltså, jag skulle vilja se mm. honom spela fem matcher i rad för att se hur han aklimatiserar sig. För att Det är rätt naturligt att det ser inte helt vant ut. Det gör det inte riktigt. Alltså, i både hur han ska ligga Och det är väl en självförtroendefråga också kanske i hans fall. Att komma in och ta för sig och, och göra saker på ett visst sätt. Så jag tycker inte han var dålig på något sätt. Men, det tvärtom, jag, det är ju vissa aktioner också som klass. Matchen ja. före skottet som ja det trycker ribban liksom men det sånt han är... gjorde mycket i allsvenskan som vad att kikan och förstå att akk okay, det här killen ja men i allsvenskan är en sak här är det lite fortare lite kort mindre rumtid eller mycket kortare mm. du har med den touch man tar för att komma till skott här från och dit här måste vara mycket mer precis än då ja och den ju så att jag tycker att bitar så nu såg inte jag hela matchen jag valde att en annan match istället men det jag såg av de från det och, och man tittar ner så håller jag med lite om det är nu antydligt att han är lite svårt att röra sig i rörelse, alltså att det är anfallet. Det blev liksom lite stillastående. Visste inte när han skulle gå. Det, det, sånt måste man ju spela det, till till viss del. De ockuperar straffmålet, han gömmer sig lite i bortre stolpen. Han kanske borde attackera första ytan. Touchen, touchen är ju faktiskt rikt, riktigt, riktigt bra. Men... Det behöver göra mål i de här matcherna. Ska han spela och få mer speltid. Som 18-åring. Alltså det, det är klart att man alltid i slutändan får den karriär man förtjänar. Mer eller mindre i alla fall. Men vill man ha lite mer fart på det så är det bra att sätta de här chanserna. Liksom. Men han är 18. Han gör ingen fel, men det är, är små marginaler. Liksom. Visst. Men jag tycker, och det beror på vad som händer med Aviang och de, om de plockar in någon annan här nu. Det har ju pratat om att han skulle gå till Mainz på lån. Eh, det är ju läge, han har ju haft ett år nu här och marineras i Dortmunds träningsmiljöer. Det är ju läge att han börjar spela lite matcher igen som 18-åring känns det som. Så att antingen. Jag tycker inte att det är en dum idé att han spelar i Zweite alltså, heller. Alltså, han måste inte spela i Bundesliga, bara han spelar matcher och, och, och vänjer sig vid, vid att spela matcher på den här nivån. För att det är väl just det. väl är just Jag tror han behöver en vana. Jag tycker att när han gjorde debut i Allsvenskan så tog det ganska kort tid för honom att akklimatisera sig och förstå tempot och läsa av matcherna. Och så där. Att, att han såg ganska varm ut i kläderna ganska fort. Jag tror att han har väldigt lätt att lära och att det skulle gå fortfarande i Bundesliga också. Jag tror bara att Frågan är om det finns tålamod med honom fem matcher i rad i Dortmund som ändå förväntar sig att sluta väldigt högt upp. Om han då har så kort startsträcka som du säger så är ju det ett argument emot Zweite tycker jag då personligen. Då ska han ju i sådana fall lånas ut någonstans i högsta i, I i serien. Ja, det, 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 det tycker jag också. Det är det som har här, om. han redan nu skulle bli devalverad till och, och, och gå ner ett steg, det tycker jag den signalen, den skulle vara, då får det vara jävligt bra som agent för att... Och, Nej, och, och, jag undrar bara om, om något lag i Bundesliga onsliga vågar starta med en 18-åring på topp. det är en annan femma men det en... ja, bra nog så gör jag alla det liksom. Ja. Och det är skillnad mot att vara bra nog i Dortmund och Mainz eller kanske annorlunda. Jag menar så att det, nej men det är sant men jag håller ju med lite om att ett år utan att spela så mycket är inte ett stort problem givet en Men nu måste det kanske träningsmiljö han har kommit till men det börjar närma sig, om det är nu eller i sommar, men nu vill vi se utvecklingen av det. Det är liksom nu han ska börja dra lite av att han har fått träna och, och agera med den bästa, liksom. eller mycket bättre spelare. Bra, bra också grej tror jag, att han får starta tidigt under Stöger som är ny tränare och samma sak med Sancho. Att det ligger så såklart i Dortmunds intresse att ha en tränare som vågar ge unga spelare chansen som deras rekryteringsmodell ser ut så ganska mycket. Men ja men ett förtroende. Kvitto kanske då, att när Bojan är skadad då gör man ingen rokad och flyttar upp någon annan eller spelar gött som falsk ni, eller vad man gör, utan Isak fick spela direkt i, i, och så blev det 0-0. Men eh, fortfarande, det sänder en bra signal skulle jag säga. Mm. Och när det gäller eh, Bayern München så djup, Heinkes. Vilken eh, comeback. Det är faktiskt sjukt. Ja? Det är en alltså, liksom. har gjort ja resultat har han gjort? Vi har gjort igen. Han är fantastisk. Och eh, Bayern München ja, vi vill ha honom. Nästa också. Ja, att han fortfarande var det. det kunde vi inte veta. heller. Men, eh, ja, det, är sjukt. men det är en, en, en utomordentlig <laughs> tränare och eh, han är för jävla cool. också. Ja, det tycker jag e också. Det, det, det här är ju någonstans, alltså jag, jag hävdar ju fortfarande med en dåres envishet att, att under Guardiola så utvecklades de och de spelade en ännu bättre fotboll. än vad de gjorde under Hines. Men det var ju fel. Att, alltså, på något sätt är det är han som ska ha den bästa tränaren i Bayern München. Det är jo. så vackert det kan bli. Liksom. Vad Skönt att ha en sån tränare. Till ja. liksom, han är på speed-dial. Mm. Ja. Ja, jag kliver in då. En, en riktigt bra brandsläckare. Liksom. Ja, verkligen. <laughs> ehm, ja, vi, det blev lite kortare i Tyskland. där. Eh, noterade ju... Det är väl knappast någon som har missat det i franska ligan när eh, eh, Nantes spelare blev... Eh, krockade med domaren, och domaren sparkar honom och sen ger honom ett andra gult och visar ut honom. Det är, men, det är nästan domaren som kapar ju här. Men, nästan Domaren gör en eftersläng. Ja, är ja, ju vet, är jag, jag, efterslängen är ju sjuk. Men jag menar, Nej, fällningen. När de liksom mm. krockar. Det är ju domaren som ja, springer är in kändelse. i hans löpväg. Mm. Uh, det är en av de mest bisarra sekvenserna man har sett. Alltså. Sen får han väl rött kort för att han tjafsar efteråt. Eller knuffar domaren efteråt va? Ja, det är intressant att se efterspelet. På det Men det där. blir ju väldigt olyckligt. Den här efterslängen är ju... Den är ju liksom inte i ju ju smyg. Man kan vinkla mot sig själv bara ja det var bizarr. Nej, men det, det, det är ju verkligen... Sådär alltså, så får man ju inte agera. Får ju ja, han att måste doma. ju bli avstängd. Ja, exakt. Det är ju slutdömt för honom i ja, år. Han får fan börja om i division 5. Ja, den något... karriären återhämtar sig, det, det, det ja. kan jag ju omöjligt göra. Det är ju samma domare, förstod som. Eh, Kommer det var Augusten någon som skrev mm. någonstans att som vägrade ge Zlatan matchbollen efter ett hattrick en gång också att han verkar ju bli egen alltså. Ja. Mm. Men det är ju så här, man har förmånen med att åka runt och liksom jobba med olika ligor och sätta det mycket matcher. Det är ju otroligt eller roligt ibland tråkigt men att konstatera en del skillnader. skillnad där jag håller ju italienska domare som liksom PT men är så duktiga på att följa en viss rytm liksom. Och sen har de den här fångamädet med, det, de håller, det är så här, liksom, det här Franska domar upplevde jag som extremt arroganta. De speglar ju verkligen bara den bilden. Ja. Och, och tycker att de måste vara mycket mäktigare än de spelar de dömde. För det fick jag känslan av flera gånger. Vad gör de för något? Det där är ju plötsligt som vi har en enda som liksom. tavlar. Alltså. Ja. Den, <laughs> den, den, den är fin på något sätt. Det är årets bild. Ja. Det, är, det, det finns ju inget som kan spöja. Det, det är underbart med fotboll att det här händer. Alltså. Ja, verkligen. Men. men det är faktiskt Så sagt det är färdigdömt. Jag tror han blev bortplockad. Han skulle ha dömt Troye... Eh, Troye. Troye tro, tro. tro, tro, Anger. Jag trodde du jag skulle säga Troya Ja, Härligt med mm. lite såna där scener också ändå. Nu ska vi runda av och eh, vi går tillbaka till det vi inledde med, nämligen eh, Status eh, Ronaldo. Och det var ju en högerback i 4-4-2 som vi nu bestämt. Nej, två av tre panelmedlemmar Jesper här nu. <går> eh, jag är sist ut. Okej, okay. vad har vi då för högerbackar? Vi går ju som, vi, som pratar, klockan, vi diskuterar väl tillsammans? Ja, det kanske vi gör. Mm, så här, det är ju uppenbart att man måste gå på den backen som har bäst. Mm. Mm. Och då har vi ju redan haft med Tassotti. Tassotti är ju ett alternativ, jag håller med. Mm. helt mm. Sen började jag tänka på hur det såg ut i Real Madrid i slutet på 90-talet. där. För de vann ju också med ett bra lag. Juventus, vad hade de för något? Ajax? Kom fram till Juventus på 90-talet? Nej, han kom dit på 2000-talet, va? Nej, han kom på 90-talet. Snurra VM, ju, Juventus snurrar ju på sin höger, högerbacksposition. Det blev ju sambrott. sen. Bo. Men det var kanske precis. Sen var ju sambrott av vänsterback också. Och, och hit och dit. Liksom. Jag, jag måste säga så här. Jag, jag sätter fingret och på den där elvan. Och, och, är det någonting jag har problem med så är det faktiskt backlinjen. känns Baresi för mig, det, det går inte bort sig ifrån. Maldini går inte bort sig ifrån. Nej, de bästa det, nej är kanske inte. Men, men jag jag, säg att jag har ett ytterbacksproblem då. Eh, sen har ju inte jag... Eh, så jag sen håll... har jag Jerry i mitten då, såklart. Va? Men, eh, och det går ju att argumentera för att med Jerry i mitten då har du, du säkert, oavsett vilka övriga du ställer upp med. Så att... Då får ju Maldini spela till vänster menar du? Kafu spelar två VM-finaler. Mm. Cafu. Spelade han på 90-talet som bäst? Ja. 1998, 2002. Oh, som han, han spelade bra länge. Då tycker jag Kafu är ett bra val. du liksom. mm. var ju ändå den tråkiga delen. Redan. Jo, vi tog Birin Roma tog Cafu. Har vi ja, en men Kafou är väl ett så. jättebra val. Även jag, vill, jag vill ge honom hans största efter. Med den i skiftet. Men jag minns inte det. Mm. Om jag skulle vara så bra. Han spelade VM-final 2002 också. Och så är det bra i Milan. Klubbar vi igenom det? Kan då? få väl ett bra val. Du inte jag tycker... det nej, jag, jag, jag tycker mycket om Kafu. Han han men är, jag, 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 jag säger så här, vi, Nej, jag, jag har ingen på rakar. arm. Mm. Jag säger så här, vi kommer att ha så pass starkt mittlås så att Kafu kan som ett spett på den här kanten. Så det är Hierry, Baresi, Maldini. Det är ju satt liksom. Exakt, och det är en som attackerar. Ska vi, in, vi ska ha in en, en britt, tror jag. Vi tar det sen. Ja. <laughs> det är klart. <laughs> ja. Vi ska ha en grafik på As Ascarelli, eller inte Ascarelli. Ja, men har vi det då? Vi får se. Ja, vi måste få de har tio sekunder på sig. <laughs> för sen ja, men måste jag ett resultat måste vi kunna mm. få. Alltså, ja, de är osäkra på det, till och med. De håller på att googla Ronaldo 90. Det där var ju från förra programmet. Ah, ja, ja. Jag tror det slutar så där också faktiskt. Ah, Jag kolla ah, Vi får gå in och kolla. att Peter Canyon fick ja, det. Han var faktiskt inte tillräckligt bortglömd. Man kan alltså gå in på europatipset och hashtaggen status Ronaldo som det nu heter då, alltså och gå in själv där och skriv vem du tycker ska vara den givna Bästa högerbacken under 90-talet. Eh, med det så säger vi tack för mm. idag och eh, vi laddar upp inför Eurotalk Weekend som är på torsdag precis som vanligt. Vi ses då. Tack och hej. Yo.